morgon. Dags för lite RGG. God morgon. Sen vi kan fortsätta med lite mer Metal Gear Solid. Ändå tagit oss en bra bit in i spelet, känns det som. Klarat 4-5 bossar eller någonting. Känns det som. Och senast kom vi väl fram till vi klättrade upp på något hustak och kom fram till en helikopter. Så den helikoptern ska vi se om vi kan knäcka idag. Det verkade lite halvklurigt där. Kom vi på att man skulle skjuta missiler mot den, men sen ska man nog göra någonting när den åker runt under också. Den sjunker ju ner en bit. Jag tror ju fortfarande att man ska lobba granater eller någonting där. Bara det att jag kastade så pass dåligt förra gången så jag missade. Vi får se. Sen vet jag inte hur långt. Så vi borde ju inte ha superlångt kvar. Enligt manualen har vi ju stött på de flesta där nu, tror jag. Jag tror inte vi har stött på Liquid Snake, har de snackat om, tror jag. Revolver Ocelotten har vi besegrat en gång i alla fall. Vulkan Raven har vi också besegrat. Jag vet man inte om de återkommer. Sniper Wolfen har vi besegrat. Psykomantis besegrade vi. Decoy Octopus har vi nog inte stött på, eller? Jag vet inte vem som sitter i helikoptern. Vem är det som gör helikoptern av de här? Det vet jag inte. Kanske man får reda på när helikoptern kraschar. Precis, det kan ju komma någon fin twist. Det kommer väl komma någon fin twist. Förmodligen. Men det var en fin svettig rush upp på tornet där. Man skulle ju inte skjuta så mycket, utan det var ju mer, det funkade ju bättre när vi bara sprang upp utan vapen och så kom det en gubbe framför. Bara slunga ner skiten ner på de som följer efter bakom. Det fanns ju ändå ett fint sätt där. Jag minns inte hur vi gjorde den i Metal Gear 2. Där tror jag vi stannade upp och la någon C4 eller någonting och sprängde dem bakom oss. Eller om vi bara rushade. Vi rushade nog bara upp. Men det är som sagt, det är lite fascinerande att det är väldigt mycket som påminner om det spelet. Fast på ett annat sätt. Väldigt mycket som är likt på ett annat sätt. Hur långt var det emellan de två spelen? Hur många år? För att visst är det de två, det var Metal Gear 2 och sen kom väl Solid efter det. Hur många år var det emellan de två? NES-spelen kanske kom innan. NES kanske kom innan nu. Finns det någon sån här Metal Gear spellista? Video games. Metal Gear första 1987 MSX. Jaha, det var ingen bra lista där för att de hade spridit ut. NES stod inte med där. Men ordningen verkar ändå vara Metal Gear 2, Solid Snake och sen kom Metal Gear Solid. Ser det ut som. Men hur många år var det mellan de två spelen? Se. Solid kom 98. Alltså detta spelet kom 98.
Och Solid Snake kom 90. Ser det ut som 90. Det är ändå ganska, det känns 90 till 98 där liksom. Det är inte så många år. Och om man liksom jämför grafiken i de två så är det ju ganska olika. Hände mycket på de där 8 åren. Okej, vi ser om vi kan starta igång spelet här. Så. Timer. By sub. And then we'll launch a one-man. Ja, introt som rullade där. Tar vi load. Jag tror att det ser bra ut, va? Men om vi tänker efter lite, jag tycker ändå, när vi har kört en sån, de har ändå fått till 3D:n ganska bra i detta spelet, va? Det är liksom, vissa spel lider ju av att 3D:n var väldigt ny och man visste inte riktigt hur man skulle använda 3D:n. Man använde 3D:n bara för att det skulle vara i 3D. Och det blev kanske inte så jättebra alltid, men det här spelet har ändå, jag tror ändå de har tänkt till. De har ändå fungerande 3D i detta. Hyfsat fungerande. Vilken är våran senaste nu? 10.10, 10.19, 10.34, 39. 10.48 Roofcom Tower, det kan det vara, va? 10.48. Precis 4 år in i PS1-eran. Hade det släppts liksom 4 år tidigare så hade det nog varit lite halvknagglig 3D i det. Här hade de ändå lärt sig vad man kan använda det till och göra något vettigt utav det. Bara kolla där, ja det är senaste här. Men undrar om det kommer, om man tänker det här med övergången där från 2D till 3D var ju ett väldigt stort steg, känns det som. Om man tittar tillbaka på det. Undrar om det kommer något mer sånt steg. Finns det något mer sånt nu liksom? Något väldigt liksom revolutionerande som kan... Det finns det säkert som man inte tänker på. I spelsammanhang. Ja, ännu mer augmented reality kanske. Som, vad heter det? Pokémon Go, fast väldigt mycket mer avancerat. Kanske. Eh, 10.48. Eller ja. Augmented reality. Eller någon avancerad AI som skapar spelet åt dig medan du spelar det liksom. Du får en unik upplevelse.
Just det, vi har en sån logg där också. To stop the launch of the new type nuclear warhead, Snake must use the detonation code emergency override key at the underground maintenance base up north to destroy Metal Gear itself. Snake gets attacked by liquids. Den likvida där borta. Liquids Hind D, helikoptern där. D-helikoptern. Vad står D för där? Hind D. At Communications Tower A. Vi repellerade oss ner där, ja. Repet. Down the Communications Tower wall and acquires the Stinger fick vi där. A weapon effective against the Hind. Snake asks Octagon to move the elevator and then heads for the roof of Communication Tower B to finish the battle with Liquid. Vi är framme vid, vi ska slåss mot en helikopter här, Ivan. Helikopterhasse. Vi klättrade upp för ett torn förra gången. Här kommer vi upp för tornet. Vi var jagade av en massa folk. Nu är vi uppe. Vi har fått tag i Stinger. Portable Sam. Vad står det? Surface Air Missile. Vi testar. So, the snakes finally come out of this hole. Are you ready now, my brother? Why are you calling me brother? Who the hell are you? I'm you. I'm your shadow. What? I'm the father that you Trevligt med lite MGS så här på morgonen. Ja, riktigt fint. Tack för bitarna där och polkan. Det är lite polka som introduktion här till Liquid Snake. Ska vi se. Den ska vi nog ha. Och så vill jag gömma mig. Så brassar vi på med kanonerna här, tror jag. Miss. Nu minns inte jag riktigt. Den här låten som vi hör nu är ju liksom på något sätt ledmotivet till spelet, va? Eller en av de mer kända låtarna i alla fall. Var den här låten med i förra spelet? Det minns jag inte. Eller började denna låten i detta spelet, Metal Gear Solid? Metal Gear Solid-serien. Jag tror att den här fanns med i de tidigare spelen också, va? Eller? Vem har gjort musiken till Metal Gear-spelen? Det har inte jag koll på.
Vem är kompositör? Rika Muranaka. Då har vi helikoptern. Heter han så? Harry Gregerson. Nej, Gregson. Harry Gregson Williams. Snake, ja. Eller Snake Plissken. Men vad heter han? Snake är väl till väldigt stor... Nu pausar jag mycket här. Men Snake är väl till väldigt stor del inspirerad av Plissken, va? Det är väl Plissken som är... De har hämtat... Eller som Kojima hämtar inspirationen till. Eller från. Sen är det många andra kompositörer. Okej. Men är det den Harry och Ricka och Harry där kanske som har gjort de mer kända första låtarna kanske? Var har vi han? Där är han. Som jag siktar dåligt. Kan jag nu chansa väl lite? Så. Nu gör den någon variant här, va? Ja, den är där ute. Aj. Hallå? Nej, jag har inte spelat något Metal Gear Solid alls innan. Det här är min första gång jag spelar detta. Jag har bara spelat Metal Gear 2 tidigare på MS6. Det är första gången jag spelar ett Metal Gear Solid. Så det här är nytt för mig. Aj. Kom hit. Det här liksom, där tänker jag ju att jag ska misslyckas med att kasta en granat. Kanske inte ens har några. Jo. Oj då.
spränger jag mig själv här tror jag. Ja, nu skulle jag kanske... Ja, skitsamma. Jag ska säkert ner och kasta granater på honom. Bara det att jag inte kan kasta på något vettigt sätt. Men samtidigt gör jag ju skada så här också. Så att... Men nej! Nej! Och inte en sån jag ville skjuta. Då höll jag på att spränga mig själv där. Ja, vi glömmer det här med granaterna tror jag. Det kommer bara ställa till. Eller okej då. Så. Ja, nu stack han. Nej, min HP tar slut. Min HP tar slut här. Jag vet inte hur mycket vi har klarat. Eller hur mycket vi har kvar. Men vi borde ju vara förbi hälften i alla fall tror jag. Vi kanske har lite kvar.
alltså det går inte. Jag kan inte kasta granater. Jag kommer spränga mig själv här nu. Nej, vi dör där, ja. Då kör vi om igen. Dåligt. Ska se, då tar vi kortet. Tjenare, Greenreason. Ja, jag gjorde ett försök här men dog. Tjena, vargen. Nej. Och missar det, va? Ja, jäkligt stark helikopter. Tål 20 Stinger-missiler. Men här liksom, jag borde ju kunna... Jag tror fortfarande att jag kan kasta granater här, bara att jag är så dålig. Hallå? Varför? Ja.
Det går inte snabbt här direkt. Kommer jag spränga mig själv här. De där träffar inte, va? Halt, jag skjuter. Nej, det gick inte. Okej, nu spränger vi oss själva. Nu är det snart slut på skott. Det är svårt att klara. Jag kommer dö här igen. Ja. Ungefär lika dåligt som förra försöket.
Det var en rätt seg boss där. Vi får köra om tror jag. Jag tappar för mycket HP här. Vi bara ställer oss här uppe och testar. Kan jag stå här och spränga mig själv? Så vi kan ju testa Nikita-grejerna. Jag vet inte om de kan flyga neråt. När han flyger under oss liksom. Bort där nu. Känns ju inte som att jag har råd att missa den där. Kan jag hoppa ut här bara? Eller? Nej, det kan man inte. Tänkte om vi kör om. Hur dödar jag mig på bästa sätt? En granat. Jag kan inte kasta när det ligger ner. Miss.
Okej, nu är det fas 2 här. Vad är det som händer? Jättebra. Tjena Ilmidus. Där blir jag träffad direkt när jag skjuter honom. Det var inte riktigt rätt. Okej, om jag vi testar den här taktiken igen. Nej, okej, den kan inte åka över staketet där, eller? Nej, det är omöjligt staket framför där för att missilen ska kunna åka igenom. De har byggt ett ordentligt missilförsvar här i tornet. Som skyddar mot sådana här Nikita-målsökande, eller automat, de är inte ens målsökande, vi styr dem själva. Okej, då provar vi skjuta med den här igen. Det gick inte. Ja, jag tror att han flyger ungefär likadant i alla fall. Nu flyger han här nere. Problemet är att visst, det ser ut som att det går bra, men våran HP är nästan slut. Den här HP:n räcker inte för att besegra honom här. De som jag spelar nu. Tveksamt om mina skott räcker ens. Jo, vi kan hämta, jo, kan fylla på. Det fanns ju några fler där. Kan man gå upp här eller? Vad händer där då? Nej, jag kan bara skjuta en. Bara en missil.
Nej! Jag är på att spränga mig själv igen. Skjuter jag där så spränger jag mig själv tror jag. Nu då? Han har ingen HP kvar nu. GG! Jag tror vi vann. Eller? Eller sprängdes jag där? Jag vet inte om det är en game over-scen här nu eller om vi vann. Vi överlevde tror jag. See you in hell, Liquid. That takes care of the cremation. Ska vi se. Snake, the elevator's working. You fixed it? No, that's the weird thing. It just moved by itself. It's headed your way now. Is that so? Okay. That explosion before, what was it? Oh, I had to take out that helicopter. Helicopter? That's incredible, Snake. Listen, I just want to make sure again. This is the way to get to where Metal Gear is being stored? Yeah. The entrance to the underground maintenance base is towards the back of the snowfield ahead. Okay. Find a safe place to hide out for a while. I'm going underground. I know. You don't have to tell me. And stay out of my way. Don't try to be a hero or anything. Okay. Call me if you need to. You called, Snake? En liten save. Don't forget to save your memory. Ja, jäklar vilken dialog hon hade nu då.
Okej. Det var nog inget viktigt. Är det fiender här nere nu? Här de jagade upp oss förut, tror jag. Ah, just det. Jag tänkte just... var är kanonerna någonstans? Men ska jag... Måste vi ner här? Måste vi nog, va? För det var inte den här hissen han pratade om i det här tornet, utan hissen i det andra tornet, va? Ja, skitsamma, jag har en save där uppe. Visst är det någon? Nej, nu slängde jag en för mycket. Just det, här var det vid de mystiska lådorna. Eller? Snake, there's something I forgot to tell you before. What? There were 5 stealth camouflage prototypes in my lab. Yeah, so? If you take out the one I'm wearing, that leaves 4. Hey, this isn't first grade math class. I thought I'd get one for you. So I went back to the lab and Yeah? the 4 suits were missing. Also, about the elevator that I checked out, it's really strange. It was like someone was intentionally holding it. When you were riding on it, did the weight limit warning go off? That's another thing that bothered me about it.
The warning went off, and I know I couldn't be over the limit. How much do you weigh? About 135, but that elevator had a weight limit of 650 pounds. It would take at least 5 people to go over that limit. Look out, Snake! The guys who stole my stealth prototypes are in there with you! Hur funkar de här... Too late, Snake. Now die. Hur funkar kommunikationen i detta egentligen? Vad är det för någonting de pratar med varandra? Jag har inte riktigt förstått vad den här codec-grejen är för något. Är det någon form av nanoteknik eller är det radio, en radio? Med tanke på att han sa ju att men nu är det ju fiender här. Han ser ju detta på något sätt. Hur ser han det? Vi ser vad händer här då. Tjenare, Svartmagen. Nej, saven längst upp. Okej, vi får komma ihåg att savea där nere sen. Om det går. Ja, vi lyckades besegra helikoptern. Helikoptern är sprängd. Nu ska vi ner och försöka besegra de osynliga männen i hissen här. Det vill jag minnas. Var de osynliga? Jag vill minnas att samma sak fanns med i Metal Gear 2 på MS6. Man slogs mot 4 gubbar i en hiss. Jag minns inte om de klokade sig dock. Jag tror att de till och med kan ha klokat sig där. Jag måste kolla det. Ska vi se. En snabb koll. Nej, det var en bossfight. Det var en bossfight i 2an var det. The boss fight against the 4 horror. Nej, det var det inte alls. 4 horsemen. Är det tydligen? Nej, okej, det görs tydligen i Metal Gear. Jo. Ska vi se. Ja, det var en bossfight mot 4 stycken i en hiss.
What is it, Snake? Too late, Snake. Now die! They're using stealth camouflage. You can't see them, so listen closely. Use your ears. How does that stealth technology work? Is it optic or chemical? Do you know, Snake? Ask the person who invented it. He should know. Så mitt i hissen här, det står 4 stealthare gubbar runt oss. Då ringer vi några samtal här under tiden. Låter dem vänta där på oss. Var det 8 kon där, va? Otacon, I can't see them. What should I do? Oh. Stealth camouflage works by bending the light around an object. That's how it makes them invisible. But it doesn't have the ability to mask heat. Use your thermal goggles, Snake. You'll be able to see their heat signatures. Huh? You don't have any thermal goggles? Well, with your eyesight, you might be able to spot them if you look really hard. Okej. Så vi saknar en item som vi hade kunnat plocka upp någonstans kanske, eller? Förmodligen. Vi har night vision men inga thermal goggles. Jag har ingen HP-påfyllning här eller? Så det här blir intressant. Det känns lite tveksamt. Snake, are you okay? Snake? Snake! Ja, men nu får de ge sig. Ge mig checkpointen där nere istället. Ja, vi tar en bensträckare på det. Bensträckare, strax tillbaka.
Så ska vi se. Då blir det springande här fram och tillbaka. Ner för trappan här varje gång man ska göra nytt försök. Och ingen HP för att vi använder all HP i helikopterfighten. Ja, man kan springa och samla HP någon annanstans. Fast... Hur kom vi hit? Fanns det ens någonting nedanför här? Det var bara ammo, va? Här är något. Jaha, det skulle bara gå in i dörren bara. Vad är det här för ställe? Ja, just det, var här vi... Jag minns ju inte vad som fanns innan. Ja, det var ju det här stället. Inga fiender där nu, va? Jag vill inte springa tillbaka längre. Bra, de löste det åt mig. Jag kan inte springa tillbaka längre. Det här kan vara den där dörren att prata om som man inte kan öppna. Vi repellerade oss ner här, just det, nu minns jag. Kan man C4 upp den här dörren? Det var här, nu är vi i andra tornet där vi sprang upp. Så sa de att men den där dörren är stängd, man måste spränga den från andra hållet. Jag vill inte springa tillbaka egentligen. Men jag har väl inget val. Vi måste ju ha mer HP, tror jag.
Eller? Jag har ingen aning om vad det finns HP. Nej. Nej. Det här orkar man inte med. Avbryt. Vi går in till bossen istället. Försöker först... Nej. Vadå? Ger du mig en checkpoint här nu? Kan du gå och lägga det nu spelet? Har vi tur så får vi en checkpoint på den här sidan nu. Fast... Jag trodde att jag skulle få börja längst upp i det andra tornet. Här skulle jag ju vilja få en checkpoint. Den här dörren. Det hade varit fint. Det finns inget här nu när vi ändå är här och springer. Jag har gömt lite HP här nere. Nu måste trappan ta slut snart. Så här långt orkar vi inte springa. Vi måste upp hela vägen igen. Ja, det fanns inget där. Ja, det där. Eller, nej. Jo. Så, nu har vi en checkpoint där istället. Bra. Det där var en checkpoint, jag vill säga. Då slipper vi springa så långt varje gång i alla fall. Jag tänker att vi går bara in till bossen och försöker förstå hur den funkar. Jag har ingen aning om hur den funkar just nu. Too late, Snake! Now die! Som kan jag...
Jag vet inte riktigt vad som händer där, men... Jag testade förut, men då dog jag ganska snabbt. Nej, vi har inga stealthbyxor tyvärr. Det hade varit fint om den där doktorn 8kon, eller vad heter han? Om han hade gett oss den där, när han hade ju en fin stealthbyxor. Men vi fick inte låna dem. De hade kunnat vara bra att använda. Vi går in igen. Okej, så det där... Alltså om jag går runt och kastar gubbarna där inne, då kan vi hålla oss vid liv längre tid. Men oklart om vi på något sätt gör framsteg i fighten då. Jag vet inte om de... Att kasta gubbarna kanske inte ger någon skada på dem. Så lite oklart vad man ska göra här. Jag vet inte. Jag verkar ändå kunna se dem och kasta dem liksom, även fast de har cloak-grejerna. Jag ser ju dem fortfarande. Men... Chaffen verkade inte göra något, kändes det sån där, va? Kan ju vara så att jag missar något helt uppenbart. Något logiskt uppenbart man ska göra här också. Too late, Snake! Now die!
using stealth camouflage. You can't see them. Ask the person who invented it. Ask the person. Stealth camouflage? Yes, that is the new material recently developed which hides a person's body by bending light. I think you should ask the person who invented it. Otacon, I can't... Huh? You don't have any thermal goggles? Well, with your eyesight, you might be able to spot him if you look really... Huh? Okej, de säger inget mer. Jag fattar inte vad jag ska... Snake, are you okay? Snake? Snake! Ja. Står det något mer här då? Jag vet ju inte om jag gör skada på dem ens. Jag vet inte om de här boxarna och kastar ens gör någon skada. Det är lite skumt också. Ska se. Jag har ju... Den här har jag. Night Vision Goggles. Men det är ju inte sådana. Det är lite skumt för manualen säger ingenting om Night Vision Goggles tror jag. Inte vad jag kan hitta. Men däremot säger manualen att det finns Thermal Goggles. Fast nej, här står det i och för sig Thermal Goggles. Men på beskrivningen står det Night Vision Equipment. Är det samma sak detta, NVG och Thermal Goggles? På ThermG står det så här: Night Vision Equipment employs thermal imaging to allow user to see in dark places. Är det samma?
Han säger ju att jag inte har, när jag ringer honom, han tjommen och doktor Octagon där. Då säger han, va? Har du inga thermal goggles? Så det är precis som att jag saknar dem. Jag tror inte att det är de här. Du har dem inte, okej. Jag tänker ju inte springa och hämta dem heller. Om man inte behöver dem. Men det kanske är så att man måste ha de magiska glasögonen för att kunna klara den här. Det största problemet är att jag inte har någon aning om vad jag ska göra för något. Jag kan ju springa runt och så när alla rör sig så är det lugnt. För då gör de inget på mig, de bara springer. Och så när de stannar så känns det som att nu måste jag stanna den, då måste jag slå ner honom så fort som möjligt för annars skjuter han. Så slår man ner honom, så springer han runt lite till. Så slår man ner honom innan han hinner skjuta och så ska man göra så på alla 4. Too late, Snake. Now die! Vad är det här? Han droppar mat. Vad är det som händer? Jag tror att han droppar mat där. Jag kan inte säga va? Eller kan vi det? Jo. What is it, Snake? Snake. Spammet där. Ja, men det gick ju bra. Tur att vi fick tjommens osynliga mannens lunchlåda här. Nu är vi längst ner då, va? Undrar vad vi ska göra nu. Ska vi se. Vi kan ju ringa ett vän. Kollade på YouTube hur någon gjorde hissen, vill veta. Ja, nu har vi tagit oss förbi det partiet, så nu kan man ju spoila det kanske. Hur ska man göra där, eller hur kan man göra det? I hissen. The entrance to the underground maintenance base is somewhere towards the back of the snowfield north of Tower B.
The entrance to the underground maintenance base is somewhere towards the back of the snowfield north of Tower B. Okej, över snöfälten ska vi nu då. Ut härifrån. Jaha, det var en kanon där. Han tog fram en stor bussa och sköt vilt omkring sig. Det var ungefär som vi gjorde då, nästan. Oops. Undrar vad man ska... vi kan göra så här.
Vad är det där? Är det något? Ja, det är ett träd. Här kan det ju finnas minor. Kanske. Jaha, där har vi någon, ja. Snake, are you okay? Otacon, were there any other stealth prototypes? No, there were only 5. So, this isn't stealth camouflage then. What are you talking about? Someone's aiming at me in the middle of this blizzard. It's her! Wolf? Sniper Wolf? Yes, it's her. It's definitely her. Otacon, you sound like you're happy. No, I'm not. So then what is it? Snake, please don't kill her. Are you insane? Please. She's a good person. You'd know that if you talked to her. Listen to me, kid. She's a merciless killer. I can see you perfectly from here. I told you, I'd never quit the hunt. Now you're mine. Wolf, no, you can't. Don't get between a wolf and its prey. You're pretty good if you can hit me in this storm. You see, women naturally make better soldiers. Wolf, don't do this. Snake, I'm near. Can't you sense me near you? It's a mistake for a sniper to reveal her location. Is that right? Well, I'm going to send you a love letter, my dear. Do you know what that is? It's a bullet straight from my gun to your heart. Please, Wolf. Snake, no! Quiet! Don't get in our way. Now I'm gonna pay you back for Meryl. You men are so weak. You could never finish what you start. It's Sniper Wolf. You can only shoot at her with your PSG-1. Snake, Wolf is hiding somewhere in that snowfield. First, you'll have to find out where she is. She should come out of hiding briefly to shoot at you. Snake, Wolf is hiding somewhere in that... Sniper Wolf. It is pretty unusual for a sniper to announce their presence before they shoot. She must have a real thing for you. Anyway, I do not think it is going to be as easy as before. Okej. Regnar det? Lite småmulet. Vi tittar runt. Har jag någon form av HP? Nej, det har jag inte. Vad kan vi använda här då? Granaten, stinger kan vi bränna av. Nikitan funkar faktiskt. PSG. Bara scouta runt lite här först. Kan vi scouta med den här förresten? Var är hon? Är hon där? Ja, men vi kan inte åka uppåt. Jo, det kan vi. Ja, okej. Vi har bara 10 stycken sådana här. PSG-bullet.
Vi bränner av de här tills de är slut. Var är hon nu då? Okej. Behöver inte använda snipergeväret. I waited for this moment. I am a sniper. Waiting is my job. Never moving a muscle. Concentrating. I am long shot. You cannot save me. Please. Lungshot. Just finish Vi me. skickar missilen rätt i lungan på henne. I am a Kurd. I have always dreamed of a peaceful place like this. A Kurd. So that's why you're called Wolf. I was born on the battlefield. Raised on the battlefield. Gunfire, sirens, and screams. They were my lullabies. Hunted like dogs, day after day. Driven from our ragged shelters. That was my life. Each morning I'd wake up and find a few more of my family or friends dead beside me. I'd stare at the morning sun and pray to make it through the day. The governments of the world turned a blind eye to our misery. But then, he appeared. My hero. Saladin. He took me away from all that. Saladin? You mean Big Boss? I became a sniper. Hidden. Watching everything through a rifle's scope. Now I could see war. Not from inside, but from the outside. As an observer. I watched the brutality, the stupidity of mankind through the scope of my rifle. I joined this group of revolutionaries to take my revenge on the world.
I've shamed myself and my people. I am no longer the wolf I was born to be. In the name of vengeance, I sold my body and my soul. Now I am nothing more than a dog. Wolves are noble animals. They're not like dogs. In Yupik, the word for wolf is Keglenek, and the Aleuts revere them as honorable cousins. Keglunek. They call mercenaries like us dogs of war. It's true. We're all for sale at some price or another. But you're different. Untamed. Solitary. You're no dog. You're a wolf. Who are you? Are you Saladin? Wolf. You spared Meryl's life. She was never my real target. I don't kill for sport. Jag har inte koll på om Mary lever ännu eller inte. You'll die as the Eller lever proud fortfarande. wolf you are. I finally Jag tappar bort henne någonstans i storyn där hon tidigare i spelet. I was waiting for someone to kill me. A man like you. You're a hero. Please. Set me free. För Mary försvann ju där i när vi mötte den här Wolf-snipern tidigare. I loved you. Nu kommer han också, okej. What is it? My gun. Give it to me. She's part of me. Det är mycket... Det är mycket dialog i alla fall. Okay, hero. Set me free. Det är ganska, alltså det är ganska stil... Jag vet inte riktigt. Det är ganska stilfullt gjort ändå, men... Snake, you said that love could bloom on the battlefield. But I couldn't save her. What are you doing? Returning it to its owner. I don't need a handkerchief. Why? I don't have any more tears to shed. I'm going to the underground base. We're out of time. Det är ganska snyggt gjort, det är ganska stilfullt, men det blir svårt att ta det på allvar på något sätt. För de brassar ju på så mycket. I'll hang on to my codec. I want to keep helping. You can leave anytime. Get a head start. A head start on your new life. Snake! What was she fighting for? What am I fighting for? What are you fighting for? If we make it through this, I'll tell you. Ett riktigt klichékalas. I'll be searching too. Ja, men min upplevelse blir att det blir lite mycket. Det blir lite mycket. Lite mycket på ett konstigt sätt.
China, they say. Riktig sorgebonanza där. Och det var hon som sköt ner våran andra polare där som vi också var ledsna för att hon... Jag vet inte om hon är död eller inte. Hon Meryl. Hon snipade ju ner Meryl. Tidigare. Vi ska se. En gång till. You caught Snake? Så. Kan ju... Ja, just det, vi skulle... Ingången till basen är på andra sidan snöfältet. Pratar de om. Är vi på andra sidan snöfältet här nu eller? Vi är längst norrut. Men innan vi går någonstans här så kan vi titta runt bara. Finns det någonting? Hur vilde? Vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! Oh, tack för raiden. Ammo. Jaha. Ah. Jag trodde det bara var kameror. Yeah, thank you for the raid. Yeah, this is my first time playing Metal Gear Solid. I have played Metal Gear 2 Solid Snake on MSX before. Never this game. Okay. Igen. Ah. Saknar kort. Vad är det vi... Jag förstår inte vad vi dör av här. Ah, Claymore. Claymore.
Jag hoppas att det inte är Claymores här inne också. Jag kastar en chaff. Chaff. Varför ingen? Kameror. Ja, det är kameror ovanför mig. Ja. Är det disk 2? Ja. Okej. Yes. Det kändes som att vi fick game over där först, men okej. Sen kan leta upp disk 2. Är det långfilm nu eller? Ska vi se. Insert disk 2. Så trycker vi på start. Ja, vi börjar direkt här. Kan vi...
What is it, Snake? What was that noise? Ja, det finns inget här, eller vadå? Men... det var lite otur. Vad ska man göra här nu då? What was that? Här kommer man ju bara upp igen. Göra någonting här kanske. Okej. Varför håller vi på så här? Vi behöver inte hålla på så här. Vi ringer honom. Han brukar säga vad vi ska göra. Colonel, there's an elevator, but it's stuck on a floor below. That elevator can probably only be moved from below. There must be some other way down. Look around. Dr. Emmerich knows the base well. Why don't you ask him? Colonel, there's an elevator, but it's stuck on a floor. The elevator is stopped at a lower floor and it won't come up. Is there some way to get to an elevator that will take me down further? Well, there is one, but Where? can you see to the west of the blast furnace? You see that crane? I think if you go down those steps, you'll get to the other side. Did you ever see anyone actually go down there? No,
but I've seen mice go there. Do I look like a mouse to you? Be careful of that crane, too. If you stick close to those steps, I think you can make it to the other side. Probably. Vilka steps pratar de om här nu? Är det de här? Eller? Gå på kanten? Nej. Jag fattar inte vad han menar. If you stick close to those steps, I think you can make it to the other side. Probably. Colonel, there's an elevator, but it's stuck on a floor below. That elevator can probably only be moved from below. There must be some other way down. Look around. Jag fattar inte. Steps. Ja, nu kommer han också här. Steps. Jag vet inte, min går längs kanten, men det känns ju inte helt... Eller? Är det de menar? Du behöver... Ah! Okej, du ska gå längs med väggen. Men jag vet inte hur jag gick in mot väggen där riktigt. Jag tryckte på någonting. Okej, jag dör av någonting där. Kan jag ducka här på något sätt eller? Ja, det kan jag. Jaha. Jag får inte släppa vänsterknappen tror jag. Eller? Snart listar vi nog ut hur man ska trycka på knapparna här. Så. Jag kommer ramla här för att jag måste ju släppa vänsterknappen. Den jag.
Det här var inte bekvämt kan jag säga. Aha. Okej, då har vi lärt oss att de ser den därifrån. Tydligen då. Eller var det någon kamera som såg mig? Vet ej. Var det han som såg mig kanske? Kan det ha varit. Nu ska vi se, funkar det att bara boxa ner gubbar i detta? Oj, fick han. Vi kör. Eller vi kan ju skjuta honom, det är lika bra. Försvann han nu, ska jag se. Ja, där nere. Jag ska hitta någon hiss här nere tror jag. Någonstans. Så vi kan skjuta honom där kanske. Oj då. Nähä. Vet jag inte riktigt vart vi ska här. Där nere finns ju mat tror jag. Men det är också mat.
Ja, vi får göra om det från början igen. Vad roligt. Försvann han nu då? Här framme. Funkar den här eller? Okej, så den dörren är ju förmodligen öppen, okej. Vad händer här då? Ta på och save också. You caught Snake? Yes. Men det går bara där, eller? Nej. En stor jäkla hiss. En sån här snedhiss är det va? Som åker snett ner. Jag är nyfiken på... Fanns det något här också eller? Kan vi... Kan vi titta här en gång till? Oj då. Här tänkte jag. Något tufft här inne.
Nikita-missiler. De kan vara bra. Kan man gå ut här också eller? Är det gubbar här eller? Kamera. Kanon. Men det där är rationer. Jag har det redan tror jag. Vi går ut. Ut. Då vet jag att det finns där ifall man vill hämta. What can I do for you, Snake? Kör vi om den. Men okej. Jag trodde det bara var en ovanför där. Vad händer? Ja, det är en till hiss här, nu fattar jag.
fågel. Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? Is this conversation secure? Don't worry, the monitor's off. Okay. What's Tjena, up? Pixels. I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point? Dr. Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI. Yeah? And then going undercover to investigate the mafia in New York. Ja, vi tar oss framåt. What about it? It was all a big lie. What did you say? It was really bothering me. Why would she lie about it? She lied. She might be a spy. Ridiculous. Come on, even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah? Well, back then, there wasn't a single Asian investigator. Also, in the 1950s, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in 1960, in Chicago, not New York. But you better check it out. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja? Too many strange things are happening. are you saying that Naomi might be behind it? I don't know. Either that, or she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. Be careful. Eller så är det kanske så att han som vi ringde nu, han kanske jobbar med terroristerna. Kanske är han i själva verket. Vi ringer runt lite till här då. Colonel, where's Naomi? I'm right here, Snake. What is it? Oh, nothing. Forget it. Strange. Snake, by now those terrorists have finished their launch preparations. Stop wasting time. Fåglar. Är det inte, fanns det inte någon som hette någonting med Raven? Någon vi har mött redan, tror jag. Vulcan Raven. A member of Foxhound. He's a giant shaman with strong spiritual powers. Ja, han dyker upp igen kanske. Det kanske är hans fåglar. Mei Ling, how's Naomi?
Där är han ju. Welcome, Cossack. This is the end of the road for you. Right, my friends? Listen, Okej, så det är han som är Raven-mannen. Ravens aren't scavengers like most people think. Den andra gillar vargar, den här gillar fåglar. Which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. But that was no true battle. Vad är det för fågel, Raven? Är det kråka eller? Nej. Vad är en Raven? Det är kråka. Korp. Am I hallucinating? I can't move. The Raven has put the mark of death upon you. Blood from the east flows within your veins. Your ancestors too were raised on the barren plains of Mongolia. Mongoliet, alltså. Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I don't have any crows in my family tree. You jest, but indeed ravens and snakes are not. Ja, just det, och så vi är en orm. Det är en hel djurpark här ju. Ormar och korpar och vargar. Yeah, I know it. Vad sa han där? Must be a real threat in the muck duck eating contest. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear pull. It is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical strength. You want to pull each other's ears? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake! Ours will be a glorious battle. This isn't glorious, it's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, we'll see if there's... Just det. Och Dr. Bläckfisk finns ju med också. Ocelotten är någonting också. Just det. Och så... Ska se, vad hade vi för några mer? Ocelotten har vi mött. Vad är en ocelott för något? Revolver-ocelotten. Sniperboard. Psykomantis. Mantis är väl också någon form av djur, eller? Mantis. Det är någon form av sån här insekt, är det va? Mantis. Decoy Octopus. Liquid Snake. Det är ormen där. Mantis. Syrsa. Någon form av insekt i alla fall. Ja just det är massa djur. Och så hade vi den gråa foxen hade vi också någonstans. Okej, vad händer här nu då? Här kan vi inte se mot honom. Jo, det kan vi. Foxant. Jag vill bara se vad han gör för någonting här först. Är det bara mailing som inte är ett djur? Ja, våra andra gubbar här är inte djur tror jag. Campbell är väl inget djur. Jag tror inte, de här är inte djur. 8kon, han är nästan ett djur där. Nej. De bara ondingarna och vi som är... Jaha, han vände sig om direkt. Vi kan ju använda sådana här Nikitas och grejer och testa, men jag vill se vad vi kan. Vi kan lägga ut Claymore C4. Kan vi lobba granater?
Okej, det är ingen bra idé va? Jag tänkte att vi har lite olika vapen och grejer. Jag använde ju stinger förut på snipervargen där. Till exempel. Eller Nikita menar jag. Nikita. De ger oss Nikita här så att det är nog det de vill att man ska använda. Det var en vägg där. Kan jag claymora honom? Jag orkar man det? Det var lite otur att vi claymora. Kan jag plocka upp Claymore? Okay. Ja, men de orkar man inte hålla på med. C4. Oops.
Så. Nej. Nu såg jag inte vart han sprang där. Nej. Just as the boss said, it is my existence which is no longer needed in this world. But my body will not remain in this place. My spirit and my flesh will become one with the ravens. In that way, I will return to Mother Earth who bore me. Snake! Det finns ingen karaktär som bara dör i detta. Understand? Snake, take this security card. It will open that door. Why? You are a snake which was not created by nature. You and the boss. Okay. You are from another world. A world that I do not wish to know. Go and do battle with him. I will be watching from above. First, I'll give you a hint. The man who you saw die before your eyes
That was not the DARPA chief. It was Decoy Octopus, a member of Foxhound. He was a master of disguise. He copied his subjects down to the blood. So he drained the chief's blood and took it into himself. But he wasn't able to deceive the Angel of Death. The Angel of Death? But why go to so much trouble? Why impersonate the chief? That is the end of my hint. You must solve the rest of the riddle yourself. Snake, in the natural world, there's no such thing as boundless slaughter. There is always an end to it. But you are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. Each step you take is paved with the corpses of your enemies. Their souls will haunt you forever. You shall have no peace. Hear me, Snake. My spirit will be watching you. Okej. Just det, där kom telefonsamtalet som man väntade på. Snake, it's me. Master. It's about Naomi. Turn your monitor off. What about Naomi? Colonel, is Naomi there? No, she's away. She's taking a short nap. So what is this about Naomi? Okay, maybe we'd better let the Colonel hear this too. Yeah. Go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter at all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy, so I checked it out. And? There is an actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. But she's not the woman we know. The real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. Our Naomi must have somehow obtained her identification papers. So then who is she really? She must be some kind of spy. A spy? Yes. Maybe she's been sent to sabotage this operation. Are you saying she's with the terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. So you think she had a part in the uprising? Or she could be working with some different group altogether. Different group? It couldn't be. Place her under arrest. What? She's betrayed us. She needs to be arrested and interrogated to find out who she's with. If she's one of their spies, then we're in big trouble. What do you mean? Nothing. Have you let her in on some kind of vital secret or something? Does this have anything to do with the mysterious deaths of the DARPA chief and the Arms Tech president? I have no idea. Anyway, we cannot allow her to participate any further in this mission. Wait a minute. Without her, we can't complete this mission. I knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing here. I understand. Snake, give me some time. I don't have any time left for you. Naomi wasn't acting strangely or anything? No, I just can't believe that Naomi's an enemy spy. I refuse to accept that. I don't want to believe it either, but... Don't say it, Snake. Så, vi tar en kort bensträckare så ska vi se vart vi ska härnäst här. Strax tillbaka.
Ja, du bara, kan vi inte få lite käk nu, va? All right då. Men sen ger vi oss iväg. Okej. Så ska vi se. Snake, if it's about Naomi, I'm looking into the matter right now. Give me a little more time. Where is she? She's still sleeping. I
can't believe it. First, the DARPA chief turns out to be an imposter, and now Naomi. What the hell is going on here? I suppose you're going to tell me you don't know anything, right? I'm sorry, Snake. A madman is threatening the world with a nuclear weapon. I guess that's what I should worry about now. Ja, vi tar oss framåt. Vi ser vart vi ska härnäst. Efter fick vi level 7-kortet av honom. Jaha. Precis när jag tryckte på... Den var fin. Tryckte på kasta granatknappen precis då. Kan man inte röra sig. Vänta nu, där ser man ju den. Eller? Jag ser skuggan där nere till höger. Vad mycket kanoner här, va? Många kanoner. Kan ju finnas något mer uppåt där också, utanför. Vi tittar här också. Och vi får lov att titta här. Där uppe tänkte jag. Vad händer här inne? Här har vi något stort. Är det en liten Metal Gear kanske? Zoom. Det är sådana kameror här också, eller?
Ja, det är en trappa ner där på vänstersidan. Vad finns det där? Ja, får kolla den sen. Vi kollar om det fanns något annat här. Snake, it's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards, nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Don't you need a password? Of course, but there are ways. Are you a hacker? Yup, that describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. That's where the emergency PAL code override system is. The control room is on the 3rd floor of the base you're in. You see that ladder next to Metal Gear? You can climb up there. Den vi står precis framför nu. Snake, stop that launch. Head for the control room in the underground base. The control room is on the 3rd floor of the underground base, isn't it? There's no time. Snake, it's me again. How's it going? Not bad. I just got past his 3rd security level. He was a pretty careful guy. Do you think you'll break in soon? I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Okay. Är det här dörrar då? Ska vi se. Det är nog inga dörrar. Spränga skiten.
Fast där är ju en steg upp, va? Eller var det den jag provade att klättra på? Här. Ah, det gick. Jag tror jag står på rätt pixel där, var det. Snake, I did it! You got past security? Bingo! Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to know. But Snake, I found something else. What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible to intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. We learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You've changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No. Ocelot took it from me. Damn. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Här framme går någon. Okej. Vad kan vi göra här? Vi kan klättra ner på andra sidan. Vad då? Ja.
Fel knapp. Snake! Did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? That's part of it. Armstech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Chernobyl, Russia? No. There's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? I'm sure neither you nor Mr. Galukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the President will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the President's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the President will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Foxdie vaccine in our demands. Foxdie? It killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Foxdie was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Galukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? Galukovich, he's no warrior. He's a politician. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What are you saying? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Galukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar.
And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about your promise to Colonel Golukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is entered again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Armstech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? You didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Okej. Snake, I found Baker's top secret files. Great job. How's it going there? They've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the president was talking about. It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got one of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy? Yes. It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in one. Clever. Can you see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop Jag vill minnas att terminals are for the det emergency var input. med i Metal Gear 2 There should också. be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Som blir olika i olika temperaturer. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. Men det var någonting But here's sånt. the thing. You can only use the key 3 times. Du skulle ändra temperaturen någonstans. It's only meant to be used once. The world is riding on that key. Så att någon metall ändrades. Damn! The key fell in the drainage ditch. Snake! This is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching. Man gick in i någon bastu eller någonting i Metal Gear 2 för att värma upp någon metall som man sen skulle använda till någonting. Sen in i ett kylrum har jag för mig. Psykomantis-fighten gick ganska snabbt tror jag att lösa. Det var ju bara att ringa han, vad heter han? Campbell va? Vi ringde någon i alla fall. Campbell eller Master eller någon. Så säger de ju att ja, men, dra ut kontrollen och sätta den i port 2. Nu ska vi se, nu var inte jag riktigt med här. Jag var inte riktigt med här. Vi skulle ner nu va? Nu tappar vi kortet så då ligger den längst ner. Förmodligen den där lilla hörnan som vi gick förbi i början där nere. Jag antar att vi bara ska springa ner hela vägen här.
Vänta, här har det inte. Ja just det, stegen var ju här. Vad är det han säger i sången där? Säger han zoom? Zoom. Zoom. Påminner om någon annan låt där de också sjöng så. Som vi har spelat i Retro Game Gauntlet. Zoom. Jag kommer inte ihåg vilket spel det var. Där ska vi nog klättra ner. Vi kan ju... Save också. What is it, Snake? How... Ja, det är fin. Det är ändå stämningsfullt. Här nere någonstans då. Slänger en sån här kaffe. Är det något här eller? Jaha, lifen går ner. Ja, men det var inte så att jag plockade upp nyckelkortet här nu. Jag tänkte inte på vad jag plockade upp ens. Det är kanske inte så här man ska göra. Det är inte jättebra att springa här. Jaha. Zoom. Jag kan inte snipa sönder den där eller? Nej, det känns inte. Och här fattar jag inte. Har jag sprungit runt grejen nu eller?
Var det en... Ah, här var vi, okej. Så man kunde gått ner här direkt. Eller var tusen. Här var en liten väg som jag inte såg förut. Station, okej. Ingenting här. Pärlnyckel, var det den? Det var det, va? Det var nog nyckeln, tror jag. Visst var det den vi letade efter här. Kan vi snacka med chefen här? You caught Snake? You got the card key. Good. Now get back to the control room and use that key to re-input the PAL codes. Stop that launch. What's up, Snake? Springer vi upp igen. Hit var det, va? Zoom. Nej, just det, nu minns jag. Metal Gear 2. Där hade du en fysisk nyckel, har jag för mig. I någon form av metall. En fysisk nyckel. Som kunde ändra skepnad. Så att gick du in i bastun med den så blev den väldigt varm och blev en annan nyckel. Och gick du in i frysrummet med den så blev det en annan nyckel. Så var det. För att öppna något skåp. Kommer lite svalkande regnskurar idag. Mycket svalare idag än vad det var häromdagen. Det är rätt skönt. Metal Gear 2 Solid Snake på MSX. Där är det så. Metal Gear 2 Solid Snake på MSX. Det är väldigt mycket i det här spelet som är från det spelet. Eller är inspirerat från det spelet. Märker jag nu när vi har spelat väldigt långt i detta. Metal Gear 2 Solid Snake. Ja, det är fint att det är voice-actat detta. Jag har inte spelat Metal Gear Solid 2 har jag inte spelat. Jag har bara spelat det på Metal Gear. Jag har bara spelat Metal Gear 2 Solid Snake på MSX tidigare. Och det här är mitt första Metal Gear Solid-spel här nu. Det är en intressant spelupplevelse så här långt.
höra mig förmodligen om jag springer för nära där. Vi ruschar upp tror jag. Zoom. Okej, vad händer här nu då? Nu kan vi ju kasta... Ja just det, hur är det? Game Boy Color Metal Gear. Hur ser det ut ens? Det låter ju väldigt spännande. Jag måste bildgoogla det en gång. Metal Gear Game Boy Color. Jag visste inte ens att det fanns där. På bilderna ser det jäkligt trevligt ut. Det känns som att det ser ut att vara en ganska fin version, va? Eller? Det ser ut som de äldre Metal Gear-spelen lite grann. Korsning av de gamla och nya, fint. Men man vet aldrig, vi kanske hamnar på Metal Gear Solid 2 till slut. Också. Vi blir sugna. Här är ju lite kameror och grejer. Vad ska vi göra? Nu ska vi snacka med chefen igen. You got the card key. Good. Now get back to the control room and use that key to re-input the PAL codes. Stop that launch. You got the card key. Good. Now get back to the control room and use that key to re-input the PAL codes. Hur gör vi detta nu då? In i datamaskinen där på något sätt. Nu var det 3 datorer där. Jag måste ju... Kan man stänga av de här kamerorna kanske? Kan vi... Kaffe. Funkar kaffe bara. Har jag kortet här förresten? Där, okej, det är bara triggas där. PAL code number 1, confirm. Awaiting PAL code number 2. Okay, that takes care of PAL code number 1. Now PAL number 2. Freeze the key. Okej, så det här är samma. Jaha, nu kommer ju nog Janne och gänget här, va? Vi har ju sett något eldigt område någonstans. Med lava, eller någon sån här fabriksaktigt. Och vi har ju sett snö och is ute, så att vi kanske ska göra de grejerna här då. Eller gå till de ställena. Springa lite fram och tillbaka här. Det är väl min gissning. You've got to lower that card key's temperature. Find someplace cold. Det här är som i... Det är som i Metal Gear 2. You've got to lower that card key's temperature. Find someplace cold. Kommer han nu? Ja, återigen. What's up, Snake?
Men det här är nästan någon form av halv... Det är ju en fortsättning på Metal Gear 2, men det är ju lite halv remake på det. Nästan lite grann. Vad händer om man springer upp här nu då? Nej, fast då kommer man bara hit. Man kunde låta honom gå förbi här bara. Nu är han där då. Okej. Men nu blir det backtrackande. Nu ska vi springa ner. Vi ska springa upp. Vi ska springa ner. Vi ska springa upp förmodligen 4 gånger här. Så först till något kallt ställe. Ut i snön, isen någonstans kanske. Ut genom hela skiten. Eller det är inte så att man bara kan öppna de här på något sätt. Det är det här dörrar. Kan sprängas under en sån. Nej. Jag hörde någon logik bakom att japanerna har så långa speltitlar. Ofta är visst en del av texten som är själva produktionstiteln och sen en andra del som ska vara beskrivande kring vad spelet är handlar om. De kanske har något sånt system där. Den där kan vi lägga undan. Det är ju fint springande här fram och tillbaka. Ja, Metal Gear också faller in på samma där lite grann. Tactical espionage action. Undrar hur långt det var att springa ut här nu då. Det känns som det var en himla bit. Kaffe. Det är ute här nu. Här är ju kallt, va? Det här är någon form av frysrum. Så nu borde ju kortet bli kallt här kanske, eller? Nej!
You've got to lower that card key's temperature. Find someplace cold. Now freeze that key. Get somewhere cold. Now freeze that key. Get somewhere cold. Next, you've got to cool the card key. Where should I do that? This is Alaska. Go outside. It's cold everywhere. But you're close to the warehouse where you fought Raven, right? That place is right in the middle of the permafrost layer, and there's no heater either. That key is actually an IC card. Its connector pins and main body are made of a shape memory alloy. It's designed so that unless it's been changed to the correct shape, it won't be recognized by the PAL code input terminal in the control room, and the detonation code won't be entered. Men vad sa nu? Kan vi frysa den här eller inte frysa den här? Ska vi se. Next, you've got to cool the card key. You're close to the warehouse where you fought Raven, right? That place is right in the middle of the permafrost layer, and there's no heater either. Okej, jag zonade ut lite där på hans kött. Kan vi vara här eller inte? Ska vi se. Next, you've got to Cool the key. You're close to the warehouse where you fought Raven, Ja, vi är right? inne i det huset. That place is right in the middle of the Permafrost. layer, and there's no heater either. Okej. Då borde det här räcka. Då är det här jättebra. Då är kortet kallt nu. Jag ser ju inte att någonting har hänt. Jag har ju ingen aning. Jag vet inte. Jag vet inte vad den var för färg innan. Jag kan springa tillbaka. Det är jätteroligt att springa ytterligare en gång till sen. Om det är fel. Så nu springer vi upp igen. Jag tänkte inte på vad den var för färg innan. Undrar om det går på... nu måste... Nej! Stopp, halt! Det är skit här framme. Jag vet inte om kortet är bra eller dåligt just nu. De sa att jag skulle springa till ett kallt ställe. Jag sprang till ett kallt ställe. Jag kanske inte har gjort den magiska rätta saken. Det tar en stund. Men hur vet jag? Jag går ner igen då. Jag kan... jag går ut igen.
Lapel card key. Den är gul där inne. Den är röd nere till vänster i inventory. Symbolen. Den är gul just nu då. Berra är fruktansvärt nervös. Nu är det blått. Nu jäklar. Nu är det blått och fint. Kör vi. Blått kort. Jag tänkte just det. Undrar om den är... Vi får gå tillräckligt snabbt här så den inte hinner värmas upp förmodligen. Vi ser chaff. Nej. Det var nära. Zoom. Var det in hit va? What was that noise? Who's that? Bränner av 2 magasin i nyllet på dem. Undrar om man ska
passa där bara. Ska vi förmodligen grilla den tredje nyckeln här sen. Okay, there goes PAL code number 2. Next comes PAL number 3. Warm the key. Ja. Ja, nu blir det roligt. Nu blir det roligt. Ska jag göra om det där då? Hoppas vi får göra om hela nyckelproceduren igen. Hoppas jag får springa ner igen. Ja. Okej. Jag tror det är lugnt. Jag tror det är lugnt. Now you've got to warm the key up. Find someplace hot. Now you've got to warm the key up. Find someplace hot. Now you've got to warm it. You need to find someplace hot. Now you've got to warm it. You need... There is a big difference between conventional weapons. Somewhere warm? What about the blast furnace? But the problem is, if you go through a cold place on the way back, the card key might change shape. You need to hurry on the way back. Somewhere warm? Ska vi till blast furnace. Blastugnen. Då var det här, ja just det. Här måste man... Det är bara en kamera framför mig där va? Så. Men klättra då din jäkla... Ibland är han smidig som en jäkla trästock den här gubben. Lite jobbigt om man hade haft sådana nycklar i verkligheten. Nyckelkort in i lägenheten. Du måste frysa ner det först för att komma in. Får du springa fort som tusan sen. Innan det hinner värma upp sig. Nu ska vi se. Jag hade behövt en portabel mikrovågsugn. Slänga in kortet där och värma upp.
eldkastare. Eller hålla, kan han inte värma bara hålla cigaretterna under den liksom en stund? Eller tändaren som man tänder cigaretterna med. Vilken behöver vi? Vi behöver tjoff. Jag vet inte hur långt bort blastugnen var någonstans. Ja, nu är det vakter här också, såklart. Såklart. Nej, jag vet inte. Jag måste ju förbi vakterna här sen. Gissar jag på. Fort som möjligt. Hur kommer jag ut här då? Nej, det var ingen dörr där, okej. Ja, där kom Janne och gänget. Ja, vi fick en checkpoint här nere. Det var ju sant. Ja. Kan inte du hjälpa mig med en bärra? Ja, just det, var den här långa vägen, ja. Vänta det. Och här uppe ska man upp för en till sån här hiss, va? Och sådana snehissar ser man ju i vissa spel. Akira har jag inte koll på. Men det finns ju i andra spel också. Undrar, har man såna här snehissar i verkligheten och vad har man dem till? Det är lättare. Nu ringer någon. Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon? Snake, have you ever heard of something called Fox Die? No. Jo, de berättade ju om det förut. Fox Die. Liquid and the others were talking about it. Just det. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but what are you trying to say? It's too similar. What is? The cause of death. Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean, Decoy Octopus, die of something that looked like a heart attack? Yeah. Well, apparently Fox Die kills its victims by simulating a heart attack. No. You're telling me that Naomi was behind it? Snake,
Try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of Är det interrogation? såna transport? Well, I'd like to avoid the rough stuff. Transporthissar We kanske? don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the Fox dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Just det, här var det grejer. Ah. Nej. Jag minns inte hur man skulle springa här riktigt. Här va? Man hinner ner här sen då. Vi vet ju inte riktigt hur lång tid man har på sig där med kortet. Men det kanske bara är frysrummet som är farligt för att det är kallare. Ja, isen funkar ändå där. Ja, kan vi rymma oss? Här är varmt och skönt va? Det här måste ju vara lagom temperatur tänker jag. Nu ska den bli röd förmodligen. Jag kollar på den där hissen från Akira. Jäkligt likt där faktiskt, ja. Hela den scenen där ju. Väldigt lik. Den kan ju mycket väl vara inspirerad där, men det, ja. Sen kanske Akira är inspirerad av någon annan också. Kanske finns någon fabrik som ser ut så där i verkligheten. Fabrik eller byggnad. Eller så var han inspirerad av Akira. Vad heter han? Kojima. Kojima was inspired by.
Kojima is a fan of the anime series Neon Genesis Evangelion. Står det på internet. Så Snake Plissken där från Escape from New York. Det står att det troligtvis var lite inspirerat av Akira också, men inte nödvändigtvis detta kanske, men nu är den röd, nu kör vi. Nu är den röd. Jag undrar om det är bråttom just nu, att den svalnar nu när vi är här. Det var bara att springa tror jag. Trycker vi på någon knapp. Jag kan inte skippa hissanimationen här. Åker stängslet ner på den här när man åker ner sen, eller vad händer? Ja, det gjorde det. Det är lika bra att käka en sån. Fint springande fram och tillbaka här. Nu är det väl en till tjaff som vi behöver här sen kanske. När vi ska förbi gubbar och sånt. Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes, but not everything I said was a lie. Who are you? I don't know myself. I don't know my real name or even what my parents looked like. I bought all my identification. But my reason for getting into genetics was true. 'Cause you want to know yourself, right? That's right. I want to know where I came from. My age, my race, anything. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s. A dirty little orphan. Rhodesia? What's now Det är known as bråttom hela tiden. Yes. Rhodesia was owned by England until 1965 and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long, until I met my big brother. And him. Your big brother? Yes. Frank Yeager. Frank, okay. He was a young soldier.
when he picked me up near the Zambezi River. I was half dead from Frank, det starvation. var väl han gråa vargen, va? Gråa räven. Yes. Som var någon annan snubbe. Frank Jaeger. The man who you destroyed was my brother and my only family. Franz Jäger. No. Gray Fox? We survived that hell together, Frank and I. He protected me. He's my one connection. The only connection I have to my past. And he brought you back to America? No. I was in Mozambique when he came. Who was he? You mean Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom, this America. And then he and my brother went back to Africa to continue the war. Undrar om de har lagt in den här, undrar om det är medvetet. You killed my benefactor and sent Att den här långa konversationen kommer in här nu så att man nästan ska hinna glömma bort att man har bråttom med kortet här nu. I knew it was my best chance to meet you and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. To kill me? Is that all you cared about? Om man nu har bråttom, det vet vi inte riktigt. That's right. Förmodligen. 2 years. You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them too. Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? The one that used Gray Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, I mean Gray Fox, he's come here to kill me? I don't think so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox. No. Och Naomi, det var hon vi trodde hon som är någon form av spion, va? Fox dye is a type of retrovirus that targets Retrovirus. specific people. First, it infects the macrophages in the victim's body. Fox dye contains smart enzymes created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming Kan active vara and drabbad using the kanske. macrophages. They begin creating TNF-epsilon. Huh? TNF? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF-epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then they cause a heart attack? The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then, the victim dies. Just det, NFT. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi. What? You must have programmed that thing to kill me too, right? Do I still have time? Naomi, I don't blame you for wanting me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Listen, Snake. I'm not the one who made the decision to use Fox dye. Huh? You weren't? No. You were injected with Fox dye as a part of this operation. I just wanted to let you know that. No, that's not the whole truth. Drar musiken igång igen. Då är det en bit kvar på konversationen. Snake, Eller? Hey, what are you doing? Snake. Naomi. Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that Fox dye was a part of this operation? Colonel, let me talk to her. I won't. She's under arrest. Colonel, you double-crossed me. Snake, there's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake?
Okej, nu är det bråttom. Nu är det bråttom. Bråttom. Fort som möjligt. Ska se, vad det... Här ska man ha den. Ja. Hoppas man kan skippa den konversationen om vi behöver göra det igen. Nu ska vi se, jag bara chansrushar här tror jag. Jag vet ju inte hur snabbt man måste... Så man kanske kan stunna dem lite grann, men... Upp. Här var det dags för kaffe igen. Vad för mig. Oj, nu blev det en till. Ja, det är mycket story, men alltså... Pausa det. Man kan ju uppskatta storyn. Man kan uppskatta att det är mycket story. Men samtidigt... Man får liksom... Mycket utav det är ju krimskrams. Så man får ju liksom... Ja. Jag har lite svårt att hänga med i storyn där. Just för att det är så mycket krimskrams. Paus. Nu ska vi stänga den så. Fel. Hade man kunnat göra en film av detta? Kanske. Tänk alla de här dialogerna i en film liksom. Men upp med dig. Ja, men Pliskin. Tänk... Det var jättelänge sedan jag såg den i och för sig. Flykten från, vad heter de där? New York heter den första, va? Eller var det LA i den första? Är det så? Tänk den filmen fast med så här mycket konversationer. Varenda gubbe som han slår ner på vägen där. Ska berätta sin livshistoria. Nu ska jag springa hit tror jag. Upp. Upp hit. Upp. Ner. Upp. Så, du kan klättra. Upp. Så tar vi fram tror jag. Nej, inte den. Det är nog bara att springa i mål här tror jag, men... byter vi till den och så ska jag byta till chaffen för säkerhets skull här. Kaffe.
Ja just det, han skjuts ut i ett ägg där i flykten av New York. Jag får med att musiken är jäkligt fin i flykten från New York. Huvudtemat där. Flykten från New York skulle man vilja ha som ett spel. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us too. I really must express my gratitude. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Är det han som är den likvida kanske? Killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. Unfortunately, Octopus didn't survive the encounter, thanks to Fox Die. You mean you had this plan from the beginning, just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine. To me, their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, Big Trouble in Little China var länge sedan jag såg också. Poor fool. Who are you anyway? Jag skulle kika på dem på nytt. Och flykten från filmerna. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. I didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? Snake, you've been talking to... me, dear brother. Liquid, how the... You've served your purpose. You may die now. Så den ena är... Nu ska vi se. Paus. Nähä, vad händer nu? Hallå? Men, det här kan du inte göra. Är det något... Snake, gas! Do something! Gaslarm. Snake, Paul Emmerich. He should be able to break through security. Gaslarm. Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. Come on, hurry up already. Hang on.
Sätter oss i den säkra lufttäta boxen kanske. I hacked into security. Snake, I'm opening the door. Ja, där händer något. Snake? Jag tänkte inte på det. Den ena heter Solid Snake, den andra heter Liquid Snake. Lite mer flytande form. Win, Snake, win! Den solida och den likvida. Is everything all right, Snake? Liquid! Snake! Did you like my sunglasses? You'd point a weapon at your own brother? Why did you disguise yourself as Master? So I could manipulate you more easily. And you performed quite well, I must say. Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn, Snake. What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox Dye. Fox Dye? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder... Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? There must be, but that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. What is that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true. You and I are... Yes, twins. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. Les enfants terribles. You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Everything was done so that you would be the greatest of his children. Långa The film only där, reason DTF. I exist is so they could create you. I was the favorite, huh?
That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Can you understand what it's like to know that you're garbage since the day you were born? But I'm the one Father chose. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Some warped kind of love. Love? It's hate! He always told me I was inferior, and now I'll have my revenge! You should understand me, brother. You killed our father with your own hands! You stole my chance for revenge! Now I'll finish the work that Father began. I will surpass him! I will destroy him! You're just like Naomi. Well, I'm not like you! Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes! Yeah! Snake, your blood will be the first to be spilled by this glorious new weapon. Consider it an honor, a gift from your brother. Now I'll show you the power of the weapon that will lead us in the 21st century. It's moving. How do I stop it? Jag minns inte vad man gjorde i Metal Gear 2. När man slogs mot Metal Gear. Kastade granater eller någonting. Sköt med raketer kanske. Där. Det ringer en vän. God help us. Metal Gear is moving. Snake, it's all riding on you now. You've got to stop that thing. But how? You'll have to ask Dr. Emmerich, the guy who made it. Okej. Nu det här med ring en vän. Är inte den här låten lite som musiken i Vem vill bli miljonär? Alltså det är lite så här samma spänning i det. Den vi hör just nu. Den är lite snabbare den här låten tror jag. Men det här är också lite. Är du riktigt säker på det? Eller är det ditt slutgiltiga svar? Och så ringer en vän här. Nej, doktorn ska vi ringa. Fel. Snake, Rex's armor is impregnable. You can't do any damage with the weapons you've got. Okay. Rex uses the latest advances in compound armor. The only way you can pierce it is with a high-performance heat round. So what do I do? Rex's pilot seat operates exactly like a VR system. It's got multiple sensors connected to a high-tech interface used for the controls. It's completely self-enclosed and shut off from the outside environment. He's not using his naked eyes? That's right. So if you could somehow destroy the sensors... Do you see that round plate on Rex's left arm? Yeah, that thing that looks like a shield. That's a radome. If you can destroy that thing, it won't be able to use its electronic equipment. So he'll be blinded? Yeah, try to hit that radome with a Stinger missile. So that will stop it? No. Rex was designed so it can be controlled manually, too. Oh, great. The part that looks like a beak is where the pilot seat is. In an emergency, it'll open up. Rex's armor is perfect. You can't destroy it. You told me that already. But the interior is a different story. I get it. First I destroy the radome. That will force him to open up the pilot's seat. Right. If you can shoot a Stinger missile into the cockpit, you'll destroy the computer control system. You intentionally designed it with a weak point? It's not a weak point. I like to think of it as a character flaw. People just aren't complete without some type of character flaw, don't you think? I guess so. I owe you one, Otacon.
First, use a Stinger missile to destroy the radome and disable its electronics. Kan man... Vad menar de att jag ska träffa här nu då? Ska vi se. Armen eller någonting. Någon sköld sa de på armen, tror jag. I saw it in President Baker's top secret files. Rex has a free electron laser mounted on its belly. It's a laser weapon that discharges a laser beam into an electron beam that's been accelerated using giant magnets. It can generate an incredible amount of energy, pretty close to 100 megawatts. That's 10 times greater than any other laser out there. If Rex steps on you, it'll be all over. Be very careful when he gets close. Rex is equipped with anti-tank missiles on both of his knees. They're a laser semi-active homing type that doesn't use wires. The shooter uses a laser illuminator to bounce a laser beam off the target. After that, the missile uses the light reflected off the target to home in on it. Fortunately, the missiles are tipped with heat rounds and not anti-personnel warheads. But if they hit you directly, you'll be sorry. Be careful. The railgun uses magnetism to fire projectiles. By perfecting the process of shell acceleration, the railgun is able to fire a projectile with a muzzle velocity of over 100 kilometers per second. It was originally going to be used as a part of SDI to shoot down enemy ICBMs outside the atmosphere. It's ironic that now it's going to be used to deliver a nuclear warhead. Rex is the first actual prototype model, but they've been doing virtual prototyping for a while now. They pop it into a VR simulation while it's still in the design phase. That way they can make improvements to the design while testing it under all sorts of simulated conditions. So even though it's a prototype, it's extremely well designed. Be careful. First, use a Stinger missile to destroy the radome and disable its electronics. Jag har nog tjatat klart, ska jag säga. First, use a Stinger missile to destroy the radome and... Radome. Stinger alltså. Undrar om man ska... Vilken ska jag... Ah.
Här kommer rasen nu. Ska vi se, men då är det någon form av fas 2 här nu, va? Eller någonting. Great Fox. A name from long ago. It sounds better than Deep Throat. So it is you. You look terrible, Snake. You haven't aged well. I'll send you back to hell! Fox, why? What do you want from me? I'm a prisoner of death. Only you can free me. Fox, stay out of this. What about Naomi? She's hell-bent on taking revenge for you. Naomi? You're the only one who can stop her. No, I can't. Why? Because I'm the one who killed her parents. I was young then, and couldn't bring myself to kill her too. I felt so bad that I decided to take her with me. I raised her like she was my own blood to soothe my guilty conscience. Even now she thinks of me as her brother. Fox, from the outside, we might have seemed like a happy brother and sister. But every time I looked at her, I saw her parents. Jag ser fram emot när Metal Gear ska hålla sitt avslutningstal här till oss sen. Med någon fräck robotröst. Där Metal Gear berättar om sin barndom och sina metallsläktingar som... Ja. Here's a final present from Deep Throat. I'll stop it from moving. Fox! In the Middle East, we don't hunt foxes, we hunt jackals. Instead of foxhounds, we use Royal Harriers. Fox! How strong is that exoskeleton of yours? Snake, are you just going to sit by and watch him die? Cornered fox is more dangerous than a jackal. He destroyed the radome. Impressive! You are indeed worthy of the code name Fox, but now you're finished! No! Fire the stinger! Fox! Can you really shoot? You'll kill him too! Now! In front
Ja. No, I can't do it. Neither truly alive nor truly dead. No, I can't do it. Undying shadow in a world of light. Ja. But soon, No, I can't do it. soon it will finally end. Undrar om jag ska göra något här. Snake, we're not tools of the government. Jag kunde inte skjuta. Jag spammade på skjutknapparna. Jag kunde styra men inte skjuta. But at least I always fought for what I believed in. Snake, farewell. Foolish man. He prayed for death, and it found him. You see, you can't protect anyone, not even yourself. Die! Okej. Snake, what up? Snake, Snake! Är det här första fasen igen då? Det här kan ju bli fantastiskt roligt tror jag. Snake, what up? Snake, Snake! Behöver ju hitta någon slags taktik mot honom. Vi tar en liten bensträckare. Så ska vi göra ett nytt försök här. Kort bensträckare.
Okej, då ska vi se. Om vi kan göra nytt försök. Vi vill ju få med oss så mycket HP som möjligt till nästa fas, känner jag. Snake, there's nothing I can do to help you. All I can do is cheer you on. Do it for me, Snake. Det kan ju hända att det går att stänga av vissa funktioner på den om man kastar en sån här chaffe. Det vet jag inte. Som att undrar om den siktade sämre när den var igång, eller? Stinger. Kan vara inbildning också. Det kanske inte alls spelar någon roll de här. Nej, inte in med den jäkla skopskiten. Ställ dig upp. Så. Kan jag trycka förbi det här så vi...
Jag kan alltså inte trycka på någonting här. Men helt skit igen. Ställ dig upp. Sluta. Det här räcker inte heller. Nu kanske man kan snipa honom i och för sig. Hinner ju inte undan. Fick väl in en träff mer än förra försöket då, eller? Ja, det var en seg rackare det här. Undrar hur ska jag komma undan från dem? Här går det ju inte. Jag måste kanske närmare honom. Där kommer lasern. Vad gör du nu då? Varför ligger du ner? Ställ dig upp.
Det där känns ju som att det går jättebra, va? Men där kunde du inte sikta längre upp. Det gäller ju att hålla precis rätt avstånd här, tror jag. Missilerna når inte när vi är nära honom. Det är kulsprutan som får oss. Vad gör han nu då? Sluta trolla. Men förbannat. Det gick ju så bra fram dit. Nu tappar jag all min hopp ändå där, va? En rymdraket emot kanske. Skulle man kanske kunna fixa. Alltså nu har jag kommer inte. Vi kommer inte längre ändå här. Hallå, varför har jag inget vapen? Upp, inte scope. Jag fattar inte varför jag equippar scopen hela tiden. Ställ dig upp. Sluta.
Ja, det var inte mycket längre än förra gången. Det var ungefär lika långt. Allt detta igen. Jag måste träffa den där. Förbannat. Nu tappar vi det igen. Så, okej, lite mer HP kvar. Now, in front of you, I can finally die. After Zanzibar, it's no good. I can't do it. The battle. Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon it will finally end. Nej, nu ska vi se. Ja. Nu måste vi in i fighten igen här på något sätt. Nej, inte börja mixtra. Nej. Jag hinner inte hålla på. Sluta. Exakt. Ja, det var väl lika långt som förut. Lika långt som förut. Jag kommer inte närmare.
help us. Metal Gear is moving. Snake, it's all riding on you now. You've got to stop that thing. But how? You'll have to ask Dr. M. Snake, Rex's armor is in... Där har vi kollat redan. Om vi ringer han i andra fasen sen då, det har vi inte gjort. De kanske tjötar mer där då. Bort med det, så. Om vi tar oss till andra fasen så kan vi köta med dem sen. Jag glömde nog att klippa maten. Snake! What happened? Snake! Snake! Men, okej, nu glömde jag equippa skiten igen. Snake,
Men man kan ju trigga hans 3 olika attacker om man håller sig på precis rätt avstånd. Så där har vi ju någonting. Vi vill undvika hans missiler tror jag. Där var jag för nära. För nära. Långt bort. Ta iväg en snabbt så man hinner springa och akta sig för kulsprutan. Där för nära, för nära. Vi har en början här nu till något i alla fall. Så nu kommer lasern. Nej, kulsprutan. Triggar vi lasern. Skjut. Akta dig, jag hann inte. Ah. Där tappar vi matchen igen. Så onödigt. Tar du droppa någonting där? Nej. Han ställer sig på snedden där nu så jag har inte riktigt koll på vad han håller på med. Så, bra runda. Bästa rundan hittills. Now!
Och så får vi nog bara fortsätta så i nästa fas här. Fast vi måste sikta i mitten istället. Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon it will finally end. Jaha, var det inte... Men... Var det jag som avequippade där? Som råkade avequippa maten eller gjorde spelet det själv? Var det jag som råkade avequippa vapnet? Eller maten? För jag hade ju massor av mat. Där dog jag av att maten var avequippad. Där såg jag inte riktigt var den lasen kom ifrån. Okej, den gick ut åt det hållet. Ja, då kör vi om. Tappade alldeles för mycket där.
Men vi vet att det går att ta sig förbi första fasen i alla fall utan att ens använda de 5 reaktorerna. För det lyckades vi alldeles nyss då. Ja, det blir så rörigt ibland. Den där liksom. Du träffar en gång så blir du träffad 2 gånger. Där, dubbelträff. Där hinner man ju faktiskt. Där är en liten lucka att anfalla. Kulspruta. Missiler. Kulspruta. Missiler. Där är en bättre lucka att anfalla på. Efter kulsprutan så har man en liten lucka innan missilerna kommer. Men undrar om det går i den här fasen. Now, in front of you, I can finally die. After Zanzibar, I was taken from the battle. Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon it will finally end. Där hinner jag om jag siktar lite bättre. Kom igen nu, kulspruta. Spring in. Kulspruta. Nej. Missiler. Kulspruta. Missiler. Inget. Men in. Det hann inte. Bättre fly. Skit. Men det är skit. Missiler. Nej, ingen kulspruta. Har du lagt av med kulsprutan nu kanske? För långt. För långt ut. Avbryt. In. Kommer lasern.
Nej, missiler. In. Ut. Kulspruta. Skjut. Skjut. In. Kulspruta. Skjut. Där satt han. Okej, ingen mer fas nu. Ingen mer fas. Okej, då hittar vi det till slut. Skönt. Det tog några försök, men där satt han. Det tog några rundor att kalibrera sig där och fatta vad man höll på med. Den var inte så svår där när man hittar mönstret. Vad händer härnäst? Sleeping late as usual. A snake. Liquid, you're still alive. I won't die as long as you still live. Too bad. It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I am done fighting. Fighting? What are you really after? A world where warriors like us are honored as we once were. As we should be. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young, during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things, are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get our $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Conflict will breed conflict. New hatreds will arise. Then, we'll steadily expand our sphere of influence. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Father knew what type of a balance was best. Is that the only reason? Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie! So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, I'll tell you then. You enjoy all the killing. That's why. What? Are you denying it? Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face when you did it. It was filled with the joy of battle. You're wrong. There's a killer inside you. You don't have to deny it. We were created to be that way. Created? Les enfants terribles. The terrible children. Ja, nu är det. That's what the project was Nu är det called. storydags. It started in the 1970s. Början Their plan was to 1970. artificially create the most powerful soldier possible. The person that they chose as the model was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big Boss. But Father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells, with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method.
They fertilized an egg with one of Father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone's uterus and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. We were accomplices in murder before the day we were even born. So it was you and I, 2 fertilized eggs with exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed. To create you. I got all of the recessive genes. You took everything from me before I was even Det här hade jag ingen koll på alls faktiskt. Att det var någon sån här... Att han var ju någon ihopskapad gubbe. Metal Gear-snubben här. Carrying on his genetic legacy, but they're different. They're digital. With the completion of Jag tror att någon sån typ av info fick vi väl inte alls i Metal Gear 2. Tror jag inte. Thanks to Father's DNA, they were Jag minns able inte. to identify more than Va? Är det 60 film? soldier genes responsible for everything from strategic thinking to the Nu proverbial jäklar. killer instinct. Those soldier genes were transplanted into the members of the next generation special forces. That's how they became the genome soldiers. Nu är det film igen. That's right. The genome soldiers that you've been killing are our brothers with the same genes as ours. Denna datamaskiner också. The genome soldiers? That's right. They are our brothers, created artificially through the alignment of nucleotides to mimic our father's genes. They too are the product of numerous sacrifices. Sacrifices? Human experiments! 1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha! Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to depleted uranium. Det var lite oväntat också att det skulle kastas in lite film i spelet här. That was just a cover story issued by the Pentagon. First they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological weapons. The poison gas detection units and the anti-sarin injections, they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes. They too are our brothers and sisters. So the genome soldiers mean that the experiments were a success? Success? Don't be a fool. They're a complete failure. We are on the verge of extinction. What? Have you ever heard of the asymmetry theory? Nature tends to favor asymmetry. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem. Signs of symmetry. Symmetry. So do I. As do you. That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then I'm going to go beyond. In order to break the curse of my heritage.
to do that, Jeans, ja. first I will kill you. Jo, nu kanske... Nej. Nej. Look behind you. Meryl! Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling your name. Meryl. Stupid woman. Falling in love with a man who doesn't even have a name. I have a name. No! We have no past, no future, and even if we did, it wouldn't be truly ours. You and I are just copies of our father, Big Boss. Let Meryl go. As soon as we've finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed, they've arrived at a decision. They won't even need a BDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Colonel, can you hear me? Yes, I'm listening. What is the Pentagon trying to do? Colonel, answer me. The Secretary of Defense has taken over active control of this operation. He's on his way there by AWACS. What for? AWACS? To bomb the place. What? Not only that, B-2 bombers just lifted off from Galena Air Force Base. They're carrying B-6113 surface-piercing tactical nuclear bombs. What? Metal Gear is destroyed. Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here. He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. I'll stop the nuclear strike. How? I may only be a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. It'll give you a chance to escape. But, Colonel, if you do that... It's okay, Snake. The truth is, Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Meryl was transferred to this base just before the terrorist attack as a way of manipulating me. Those bastards. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. You better get out of there, Snake. Are you sure? It'll be bad for you. Don't worry. It's the least I can do for you, after all the lies. Colonel. I'm ordering them to cancel the bombing run. After that, there's no turning back. What? What are you doing? What? Snake! Mei Ling, what happened to the Colonel? I don't believe it. What happened? Snake, the Colonel! Roy Campbell has been relieved of duty. This is the Secretary of Defense, Jim Houseman. Put the Colonel back on. He's been placed under arrest for leaking top-secret information and for the crime of high treason. Ridiculous. Yes, he's a ridiculous man. He truly believed that he was in command of this operation. You bastard. There won't be a speck of evidence left. I'm sure the President would want the same thing. President ordered this? President is a busy man. I have complete authority here. How do you plan on explaining a nuclear attack on Alaska to the media? Don't worry. We've prepared a convincing cover story. We'll simply say that the terrorists exploded a nuclear device. Smart. You'll be murdering everyone here. The scientists, the Genome Army, everyone. Donald, the DARPA chief, is already dead. So you didn't mean to kill the DARPA chief after all? He was my friend. And you could care less about what happens to everybody else, huh? Well, if you give me the optic disc, I might consider saving them. What are you talking about? Metal Gear's test data. Donald was supposed to bring it back. I don't have it. I see. Oh well, that's okay. You two are an embarrassment from the 1970s. Our country's dirty little secret. You can't be allowed to live. Well, the bombs will be dropping soon, and you two have a lot of catching up to do. Farewell.
There's no way out for us. Let's finish this before the airstrike. You stole everything from me. Only your death can satisfy me. Only your death can return to me what is rightly mine. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Do you see this? It will be the time limit for our final battle. This nuclear module is set to detonate at the precise moment of her death. If you win, you might still be able to save her. You could enjoy one brief moment of love before the end. If you cross this line, you'll fall. At this height, it will kill even you. Have at you, Snake! Are you hurt, Snake? Se vad vi dör. Do it for me. Hej. Har vi någon vi kan ringa nu? Nu är ju inte han med här längre, va? If you look like you're about to fall off the back of Rex, press any button, rapid. You'll be able to climb up more quickly. If you look like you're about to fall off the back of Rex, Press any button, press rapid. any button, rapid. Okay. Snake, it is just you and Liquid now. There is no advice I can give you. Trust yourself. You have got to win. Okay. Lite svårt att ringa Deep Throat där kanske. Han mår inte så bra längre. Det här känns ju inte som att jag hinner på den här rundan här då. Han kan ju göra tuffa sparkar och grejer. Nice shot! You're out of time!
inte ens nära. Have at you, Snake. What's wrong, Snake? What's wrong, Snake? Nice shot! Better hurry! It's going to blow! Lika dåligt som förra försöket. Have at you, Snake! De tre kombinationerna är ju bra. Där duckar han, då måste vi akta oss. Duck. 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 Nice Duck. shot! Better hurry! It's going to blow! Better hurry! It's going to blow! What's wrong, Snake? Better hurry! It's going to blow! Better hurry! It's going to blow! Smidiga trästock.
Bra försök. Okej, nu har vi någonting här på gång. Have at you, Snake! Nice shot! Better hurry! It's going to blow! Tjena Imrus, det går framåt. Vi har knäckt metallgöran. Nu ska vi slåss mot den likvida snubben här. Metallgöran var riktigt svettig där, men det var kul när man hittade mönstret. Hur man skulle dansa runt missilerna och kulsprutorna och... Börjar hitta något mönster här också på denna nu, så att nu känns det bra. Snart sitter den här. Better hurry! It's going to blow! What's wrong, Snake? Nej, man får inte använda några vapen här tydligen. Okej, det var inte lika bra som förra försöket här. Have at you, Snake! What's wrong, Snake? Better hurry! It's going to blow! Nice shot! You're out of time! Alltså, han är inte jättesmidig på... Springa undan.
Bra. Smaka på den solida ormen. Nu ska vi nog springa härifrån. Meryl. Nu ska vi nog jagas av alla fienderna ut i djungeln. Fast ut i isen och snön kanske. Damn! I gave in to my fear. I gave in to my pain. I sold your life to save my Flyga own. iväg med en helikopter kanske. I'm a loser. I'm not the hero you thought I was. I'm nothing. Meryl, I'm sorry. Forgive me. Meryl can't forgive anyone anymore. Otacon. She's gone, Snake. Because of me. I guess blaming yourself makes it easier, huh? If you do that, you can keep the pain at a nice, safe distance. What the hell do you know? Meryl's dead. I lost. So, are you gonna stay here and die? Along with her? Snake. People die. But death is not defeat. That's what Hemingway said. I lost Wolf, too. But that wasn't defeat. She and I will be together forever. We didn't lose anything. Together forever. It's true that Wolf is dead. But our love didn't die with her. Life's more than just a game of win or lose. Don't you think? Let's live, Snake. There's a parking garage right next door. We can get to the surface from there. Come on. I released all the security locks. It'll be okay. We can escape. You have my word on it. Otacon, you've changed. I'm through regretting the past. Life isn't all about loss, you know? It started. Those guys. Seems like they only hurry when they're destroying things. Good. Let them destroy it. But they can't destroy the human spirit. Okay. Let's go. Meryl, I hope you're still watching me. Maybe I can prove myself to you after all. Come on, hustle! Snake, it's cold outside. You'll freeze like that. My sneaking suit. You better hurry. Hurry! Now
Now you look like yourself again. My sneaking suit. Hurry! Nu ska vi se. Kan vi? Ring en vän. Snake, they've placed the Colonel under arrest. I don't know what I should do. This will probably be your last save. I'm going to miss those proverbs of yours. Snake. Mei Ling, I have a favor to ask you. Make a hard copy of all the codec conversation data up to this point. I want some insurance. Okay, Snake, leave it to me. Okay. Snake, please. Be safe for me. Är det någon kvar vi kan ringa här då? Ingen respons. Ingen som svarar där. Meryl kanske svarar. Nej, inte han heller. Natasha. Nej, inte ens Natasha. Och Otacon. Han svarar inte, han är upptagen med att stå bredvid oss här. Inga items. Nej, ja, upp. Jaha, det går på tid. Nu har vi en klocka också. Japp. Där har vi en sak. I'll drive. Ska vi köra bil? Hallå? No keys. I got him. Let's go. Okej. I got it. Snake, jump in. Ja, jag försöker. Use the weapon on the side of that machine gun. Shoot back with it, Snake. Snake, hold on. Oh, du kan titta i första person här om du håller in tryckknappen.
Otacon. Are you okay? I guess so. Otacon, can you move? It's no use. I can't move. What happened to Liquid? I don't know, but I hope he's dead. Liquid's dead. Or is he? Snake! Snake! Okay. If he's dead, that means... Don't think about it, Snake. What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. Snake, can you hear me? Colonel. Are you okay? Colonel, what happened? The Secretary of Defense has been arrested. Early retirement. Arrested? I was able to get into contact with the President. Metal Gear, the training exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense acting alone. Acting alone? What happened to the air raid and the nuclear strike? The orders were rescinded. The F-117s and the B-2 Spirits have returned to the base. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. Thanks, Snake. Colonel, about Meryl. I already know. Colonel? Meryl was my daughter. What? I didn't find out until recently. I got a letter from her mother, my dead brother's wife. I was going to tell her after this operation was over. Colonel, It's okay, Snake. Thanks anyway. Snake, I'm sorry. I kept a lot of things from you. It's okay, Colonel. Snake, I'm not a colonel. Oh, that's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Maybe snowmobile. you saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expected you to come home alive. Me neither. I better not show my face around here. No danger of that. You two officially died after your Jeep sank into the ocean. That's not too far from the truth. Also, there's a helicopter waiting for you on Fox Island. Okay, Roy. Are you gonna be okay? Don't worry. I've got an insurance policy. A hard copy of all Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. Don't worry. I'll pay you a visit sometime. Really? I look forward to that. Roy, just tell me one thing. What? About Fox Die. What about me? It killed Liquid. Naomi said that she wants to talk to you face to face about that. How is she? Don't worry. Mei Ling is with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake, it's me. Naomi. I heard about my brother. I'm sorry. But he had one last message he wanted to say to you. He told me to tell you to forget about him and to go on with your own life. Frankie said that? Yeah. He also Frankie, said det he'll always var love you.
Den gråa foxen, va? Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. He fought with every ounce of strength in his body. Maybe. Maybe now he's finally found some peace. He wasn't really my brother anymore. Ever since he fought with you in Zanzibar, he's been like a ghost. A ghost looking for a place to die. Naomi, Liquid died from Fox Die too. What about me? When am I gonna go? That's up to you. What do you mean? Everybody dies when their time's up. Yeah, so when's mine up? It's up to you how you use the time left to you. Live, Snake. That's all I can say to you. Men vi fick ju inget avskedstal av självaste Metal Gearen. Den fick ju inte hålla något avskedstal. Den väntar ju på att den skulle prata med någon fin robotröst till oss. Den gjorde ju ändå ett sånt där dinosaurievrål. I told you before the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was. Where I came from. I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were. And I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong. I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most we can say about DNA is that it governs a person's potential strengths, potential destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether or not you're in the Fox Die program isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Don't you think, Snake? Don't worry. I'm going to choose life too. Until today, I've always looked for a reason to live. But from here on, I'm going to just live. Genes exist to pass down our hopes and dreams for the future through our children. Talgeriet. Living is a link to the future. That's how all life works. Loving each other, teaching each other. Jag antar att det That's how we can change the world. finns flera, eller i alla fall 2 slut på detta då, kanske. Det känns som att man kan klara det och att Mary överlever. Eller? Kanske. Thank you, Snake. Och då är frågan om den här tjommen dör istället i det andra slutet kanske. Så att det är konstigt om de är 3 överlevande i slutet. På de plats 3 på den här snömobilen. Jag tror att han ryker nog den här andra snubben i det andra slutet, va? Eller? I don't know. Maybe it's written into my genes. What about now? I want to enjoy life. I really do. Det är så han dör, okej. Jag tänkte det blir jobbigt om de ska sitta 3 på den här snömobilen i slutet. I feel like a new man. So what are you gonna do? Continue your research? No, I'm finished with science. I'm interested in human psychology now. Sounds good. Men det här är ju fint. Nu överlever 8kon. Det är ju trevligt. Kan de leva lyckliga i alla sina dagar sen? I was scared of life. I thought that I could never understand them because they're so illogical.
Jaha, var det tortyrkammaren där som avgjorde det? Den som jag bara tryckte på select på. You and I are more alike than I thought. I'm just tired of always being a spectator in life. Där när vi satt fastspända i tortyrgrejen så tryckte jag bara på select. I'm gonna stand on my own 2 feet. I'm not gonna hide anymore. You giving up your stealth camo? Huh? Oh yeah. You can have it. So, this is where we say goodbye to our loves as well. Want me to drive? No thanks. I'd rather do it myself. No problem. Where to, Snake? My real name is David, Otacon. I'm Hal, Dave. Oh, that's right. Hal. Hal and Dave. That's a good one. Maybe we should take a trip to Jupiter. So where are you going, Dave? I think it's time for me to look for a new path. Ja, men det här är väl the good ending, eller? A new purpose. Will you find it? I'll find it. I know I'll find it. Okej. 1980. Okej. 93. Start 2 var signen. Är det här i spelet eller är det någon form av verklighet här när de pratar om? 98. Det still exist 26 000 nuclear warheads. GG. Klockar in på nästan 19 timmar här. Ja, det var fint. Vi körde igenom det på ganska förhållandevis få antal streamar. Men däremot ganska långa streamar. Var beredda allihop. 6x12 är 84. Nej, 86. Eller kanske 2. Strunt i det. Klara. Animation scenes från Police Notes. Just det, jag kände igen några scener där. 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej, fasen. Okej, 6, isbjörn. 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Valross. Långsamt steg Eller? vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och en jag säl såg också. hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Björnar, inga sälar. En älg. Svamp.
Det här låt, vad är det här för låt? Ja, låter lite irländskt, ja. Fast har vi hört någon irländsk musik alls hittills i spelet? Det tror jag inte, va? Ja, där var den låten. Ska se. Missade jag vilken ranking det blev? Vilket betyg på spelet, eller? Eller får man någon ranking? Ger spelet en ranking? Kanske kommer något efteråt här. Ja, betyget är väl helt klart godkänt på detta spelet. Mycket dialoger och text, men det får man ju förvänta sig med tanke på hur vi har alltså med tanke vänta, nu är det lite to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. The important thing is that you choose life and then live. Jo, det är ju mycket text och grejer i vad heter det? Police Note, så Yes, sir. The jaha, entire är det med? unit was wiped out. Those two are still alive. The Vector? Yes, sir. Fox die should become activated soon. Right on schedule. Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Yes, thank you. Goodbye, Mr. President. Jag ska se, normal. Save 74 gånger. Continue 138. Being found 66. Enemies 108. 142 mat. Kodnamn elefant. Okej. Okay. Stealth. Special items. Stealth. Är det elefant som är våran rank?
Fint. Då nöjer vi oss nog med detta. Men det här var fint. Så. Ja, just det. Det var någon valde ett ospelbart spel, ett japanskt spel, och så blev det omrullning och då stannade den på ett annat spel, men jag använde ett 1 av 5 kort för att välja Metal Gear Solid. Då kom vi fram till detta spelet. Så. Vi börjar inte på nästa spel idag. Vi har kört ganska länge. Men vi måste ju ta reda på vilket som blir vårt nästa spel. Så att vi ska fixa lite på kartan här. Så ska vi köra en raffle. Så ska vi se vad det blir för vad det är för plattform och vad det är för spel som blir vårt nästa. Stänger den här bara, ska vi se. Eller vi gör så här. Vi tar en bensträckare först. Kör en liten bensträckare. Strax tillbaka.
Så, då ska vi se. Då fixar vi lite på kartan. Just det, timern kan vi stoppa där också. Vi försöker ju ta oss förbi på den här kartan här. Och ta oss förbi varje plattform genom att klara av minst ett spel. Och så får vi röra oss vidare. Nu har vi senast, eller innan den här plattformen, så klarade vi Dreamcast. Nu höll vi på med PlayStation och har kämpat med några spel. Och matchbollen här blev Metal Gear Solid. Nu markerar vi PlayStation som avklarat här. Så vi kan markera PlayStation med ett litet B. Så, och så kan vi promenera förbi här också. Kan vi bara ta och skriva in här att vi har klarat av det. Så nästa plattform som dyker upp framför oss här nu är Mega CD. Så vi ska snart köra en raffle och då ska slumpgeneratorn ta fram 5 spel på Mega CD. Och rafflevinnaren väljer ett av de 5. Som blir vårt nästa vi ska köra då. Som vi startar med under veckan. Rafflevinnaren kan även placera ett spel i chatthatten om man vill, för att vi kan använda ett chatthattkort och byta ut nuvarande spel och dra vi ett ur hatten istället. Att, vill ni så kan ni placera ett spel där i, om ni vinner rafflen. Det är ett valfritt spel från vilken som helst av alla plattformarna som är på kartan. Men här ska vi skriva in att vi klarade Metal Gear Solid. Det var ett jäkligt bra spel att rulla fram i Retro Gauntlet. I och med att det var det första Metal Gear-spelet också. Passade det väldigt bra. I och med att jag inte hade spelat något Solid-spel ännu. Inte att ha klarat det första. Så. Och just det, spelet vi spelade innan Metal Gear var ju Fox Hunt. Det var bra där från Fox Hunt till Fox Hound. Då får vi se om vi fortsätter på rävtemat här nu i nästa spel också. Fox Hunt, Fox Hound. Vad kommer härnäst? Finns det något rävspel på Mega CD kanske? Ja, Samantha Fox kanske? Ska se, jag ska förbereda lite grejer här innan vi rafflar. Mega CD, där har vi en egen snickrad lista, va? Ska vi se. Mega CD där. Ja, men den borde nog stämma. Min lista innehåller 230 spel. Det borde nog... Vi testar den listan och får se vad som händer. Så ska jag bara förbereda så att vi kan få fram några YouTube-klipp här sen också. Och se vad det är för spel vi rullar fram. Och Mega CD.
Det finns väl en del spel på Mega CD som finns på Mega Drive kanske, fast lite upphottade varianter och så. Det ska bli spännande att se. Det finns nog en del svettigt. Och nu är vi nästan redo här. Räv, det kan ju vara Sonic. Får vi in ett Sonic-spel så är det ju... Då är ju räven där liksom. Eller? Stor chans för Sonic då alltså. Om man följer rävtemat. Så, men då är vi nog redo tror jag. Så, där har vi det. Då gör vi som så att vi kollar vilket som blir nästa spel. Och det gör vi med en liten raffle. Den som vill vara med och välja spel kan skriva utropstecken raffle. Utropstecken raffle. Kör vi en liten rullning i hjulet. DFG Pixel Green. Submarken Zeus Techbox. Tommy Carl DTF. Toa Stardust Wesper. MQN. Ja, just det. MQN. Ja, just det. Ja. Vi ser MQN. Missade jag någon emellan där? Vesper, MQN. Ilmidus. Då har ni halva tårtbitar här nu. Och vi är väl redo att rulla. Vi rullar. Vinnaren är ingen. Den hamnar på fel sida tårtbiten där. Vi rullar igen. Vi rullar igen.
Nu då. Vinnaren är lite suddigt här. Green Reason. Green Reason vinner raffle. Grön är på grön. Ska vi se. Vet du något spel du vill placera i chatthatten, så kan du placera ett där. Och placera ett valfritt spel från vilken plattform som helst här på kartan i chatthatten. Vi kan hoppa över till slumpgeneratorn här så länge. Vi ser, Mega CD är nästa plattform. Den är med där. Varför är inte jag med här? Var är jag? Där. Onni på PlayStation. Vi lägger till det i listan. Då är det med i chatthatten där. Så, vi laddar. Vi har Mega CD finns inte med som en egen knapp här inbyggd i slumpgeneratorn, men vi har gjort en egen lista. Hittar en fin lista på Wikipedia tror jag det var. Vi testar den. 230 spel. Slumpen tar fram 5 och Green Reason får välja ett av de här 5. Nu kör vi. Ser vi vad som dyker upp. Jag tror att det är rätt lista. Det ska bli spännande. Vi hade ju inte Mega CD i Retro Gauntlet förra säsongen. Det blir premiär. Den här vet jag inte. Den här plattformen vet jag inte hur spelbar den är. Okej. De 5 spelen är Eternal Champions, Challenge from the Dark Side, Al Shark, The Amazing Spider-Man vs. The Kingpin, The Adventures of Batman and Robin, Lethal Enforcers 2, Gunfighters. Ska vi se. Slänger vi upp. Här ska vi se. Den första, Eternal Champions. Challenge. Nu ska vi se, Mega CD Long Play, det måste vara rätt. Det är de som har gjort spelet bara, va? Hoppa fram lite. For I am the eternal champion. The downfall of man is traceable to the En grön boll. of key individuals that were meant for greatness, but were struck down before their time. I have used much of my power, traveling... Vi hoppar fram lite. Dawson McShane, 1849. A lone wolf with a taste for gold and an eye for justice. Okej, vi hoppar fram lite.
Bara så vi ser vad det är för gameplay i detta. Hoppa fram lite. Hoppa fram lite. Här. Va? Det är ett fightingspel. Det var oväntat med det introt. Hade jag inte sett ett fightingspel framför mig. En kvinna i grönt, en gubbe i hatt och jacka. Hoppa fram lite till. Här slåss de mot grottmänniskor. De slåss mot cowboy. En form av raven. Blade. Ja, men fightingspel. Det ser fint ut. Vi kollar nästan. Jag såg inte framför mig att det skulle vara ett fightingspel. Nästa. Mega CD. Al Shark. Det ser japanskt ut. Oh, det här, kolla. Vet du något mer än introt här? Ja, det är ju ett fint intro. Vi hoppar fram lite. Här blir det ju lite problem dock. Någon form av RPG. Svårspelat. Så det här får det nog bli omrullning på om det här vill. Vi kollar nästan. The Amazing Spider-Man vs Kingpin. Kingpin. Detta. Här, vad är har det fint pixels. Of the Daily Bugle, where young Peter Parker is employed as a freelance photographer. Peter's work on his large daily newspaper has brought him into contact with some of the more unsavory characters that roam the streets of the city. Boy, what an ugly bunch! The nastiest batch of criminals in the world, and New York's got them. Lucky thing they've also got Spider-Man. Only Peter's wife, Mary Jane, knows his extraordinary secret. That he is not merely the pleasant, conventional young man he seems. Fint intro. Hi, Tiger. Okej, hur ser gameplayet ut? Här. Det ser väl spelbart ut.
Jäklar, han kan svinga sig också. Vi kollar nästa. Ja, man känner igen lite från ett annat som vi har kört. Här blir den en flipperkul också. Ja, vi kollar nästa. Då har vi en annan superhjälte här, va? Tures, Batman, Robin. Adventures of Batman and Robin. Det är något tufft intro på detta också. Tufft. Mobilen. Är det ett bilspel eller? Nu ska vi se. Vi hoppar fram. Är det bilspel? Time 43. Här åker man också med någonting. Mycket bilåkande i alla fall. Här är Robin med vingar. Ja, så Batman-bilspel. Vi kollar. Vi kollar det sista också. Lethal Enforcers 2 Gunfighters. Konami. Är det ljuspistol spel? Det här kan ju gå att spela med puffra. Eventuellt. Om det är puffra. Jag vet inte om jag har spelat Lethal Enforcers 1. Jag tror inte det. Det ser ju lite tufft ut. Om emulatorn har stöd för mus, att musen kan styra detta, så kan det gå jäkligt trevligt. Men det är frågan om det går. Undrar om det här är ljuspistolspel. Joypad. Oklart. Oavsett så är det säkert spelbart. Man är nästan lite nyfiken. Men då har vi de 5 spelen där. Det här kanske går att köra med ljuspistol också. Men det har många fina spel här. Så Lethal Enforcers 2.
Batman. Amazing Spider-Man. Det är ospelbara. Väljer man detta så blir det omrullning. Och Eternal Champions. Challenge from the Dark Side. Ska se, Green Reason, ska se. Står mellan Lethal och Batman. Stage 2, om det är checkpoints och så är detta. Ser ju lite fint ut. Och detta, undrar om Lethal Enforcers 2 har stöd för pistolen. Första spelet har ju det i alla fall, så det vore konstigt om inte detta har det. Vi har fått ett val i alla fall. Lethal Enforcers. Får vi se om det här spelet innehåller någon karaktär som heter någonting med Fox. Annars tappar vi ju den där kedjan med Fox-spel. Kanske finns någon. Det ser ändå rätt fint ut. Står det någonting om... Är det någon som har skrivit? Makes me think of Virtual Cop. This is like proto Virtual Cop. Gatling Gun, Save Me Sheriff. Quite a good port, considering the Genesis's color palette limitations. Parallax. A much better port than the original Lethal Enforcers on the Sega-serie. Och Konami var inblandad, eller hade gjort detta, ja. The music is epic and incredible. Låter lovande. Men jag skulle vilja se om det här kan man använda puffran till det. Kan vi se, vad säger Wikipedia? Är det samma... Nu ska vi se. Läsa lite om spelet här. Gameplay. Måste ju stå någonstans om man kan använda puffran. Kompositören har gjort musik till Metal Gear 2 Solid Snake. Men det står Light Gun Shooter. Det står Light Gun Shooter, men jag vill få det bekräftat. Ser man det i början av när jag startat spelet här? Det där är joypad. Att det står joypad 1 där borde ju innebära att man kan välja light gun. Annars hade de inte skrivit joypad 1.
2 player, joypad 1 och joypad 2. Eller arcade mode. Lightgun, jag vill bara bekräfta att det funkar med lightgun. Jo då, jag fick upp en länk på en box på eBay där spelet finns. Eller nej, det är första spelet. Men andra spelet borde ju vara med lightgun. Mega CD. Ja. Vänta nu. Lethal Enforcer 2 can be played with either a standard controller or with Konami's Justifier lightgun. The game is not compatible with the Menacer, men Justifier funkar. Och då borde vi kunna rigga upp våran den här. Då borde vi kunna rigga upp den här lightgunnen. Får det att funka. Ja, det tror jag kan bli riktigt jäkla bra ju. För det här är nog lite halvsvettigt att styra med en kontroll, men med puffran liksom. Kunna styra siktet där. Om det är hyfsat flyt. Finns det någon som spelar med mus som man kan se? Fast det är på arkad. Mega Drive Genesis playthrough Lethal Enforcer 2 with Justifier lightgun. Fast han spelar inte Mega CD-versionen här, va? Det här är någon kanske. Mm. Kan ju gå. Ja, det beror på hur emuleringen gör. Det beror på hur emulatorn gör. Emulatorn kan vara så att den ändå visar ett styrkors. Förmodligen. Alltså det ser ju ändå rätt fint ut. Vi har ju spelat sådana här pistolspel på DOS som har varit helt där man kan knappt se vad det är man skjuter på. Det här ser ju ändå spelbart ut. Det här blir intressant att testa. Vi skriver in det på listan. Lethal Enforcers 2 Gunfighters. Kan vi dessutom få det att funka med puffran så blir det ju klockrent. Ja, det är väl svårt, eller det har väl varit det är ju klurigt att få puffror att funka ihop med det liksom. Den här som jag har den funkar ganska bra, men du måste ändå göra lite inställningar för att sätta upp grejerna. Den puffran som jag har ju en liten kamera i sig. Du kör en mjukvara på datorn och du använder puffran
mjukvaran slänger upp en liten ruta kring allting. Och kameran tittar helt enkelt efter rutan. För att hålla koll på var på skärmen den är någonstans, eller var den siktar någonstans. Du kan ju använda puffran som en muspekare om du vill. Köra Windows med pistol. Så vi skriver in. Skriver in. Lethal Enforcers 2. Crime Patrol körde vi, det var riktigt fint. Och det här spelet börjar vi spela nästa Retro Game Gauntlet då, som är på torsdag. Jag ska se, vad är det för datum då? Den 7 där, va? Vi kan uppdatera här uppe också, så är det klart. Vi får se om det blir någon kvällsstream idag. Det kan eventuellt bli en kvällsstream imorgon. Imorgon blir det ingen RPG på dagen. Jag ska iväg där på eftermiddagen, kolla på lite fotboll. Ingen RPG imorgon. Men möjligtvis någon stream lite senare imorgon kanske. Nej. Vi får in titeln här uppe också. Lethal Enforcers 2. Då får det så. Så det är uppdaterat och klart. Ja, men det här blir intressant att testa nästa stream då. Det blir riktigt intressant. Fint att ha klarat Metal Gear Solid också. Fint. Nu kan vi det. Det var ett spel jag var nyfiken på men aldrig hade testat. Nu har vi varvat det. Får vi se om vi stöter på fler spel i Metal Gear-serien. Vi tar väl och nöjer oss här. Lång och fin stream. Vi tar och nöjer oss här. Tack så mycket för idag. Ha en fortsatt god eftermiddag kväll. Så kör vi nästa gång igen. Ingen stream imorgon. Ingen RPG imorgon. RPG på tisdag igen. Ha det fint.